Och då tror jag att jag smäller klubban i bordet. Frågar om vi kan återuppta förhandlingarna. Tack för det. Och vi har kommit, vi hoppar tillbaka till och följer agendan så som den är uppställd i era handlingar. Och vi är på punkten 14 som handlar om kyrkostyrelsens årsberättelse för verksamhetsåret 2010-2011. Och det är Bertil Svensson och Pontus Engström som ska föredra det. Jag vet inte, det är Bertil som börjar. Varsågod. Ja, kära konferensombud. Ulla-Marie Gunners frånvaro på grund av sjukdom, den spelar också in på den här punkten. Och samtidigt så kan det ju då vara en händelse som nästan ser ut som en tanke att det är en person som föredrar hela missionsavdelningen. Därför att missionsavdelningen sedan flera år tillbaka så är det en avdelning, men vi har två huvudansvariga, en för nationellt och en för internationellt arbete. Och det är ju mycket av det som kommer att prägla också gemensam framtid, och mycket av arbetet har ju handlat om gemensam framtid även under det gångna året. Även om vi har inte försökt att på något sätt bromsa in och liksom lägga ner en massa verksamheter, utan vi har velat fortsätta med full kraft in i det nya. Så har vi försökt både i det nationella och det internationella arbetet. Och vi har också försökt att arbeta efter ett tematiskt på olika temaområden. Och det finns, först så skulle jag kanske sagt det att det här är ju den, jag ska inte upprepa allt som står i den här boken, för jag säger bok därför att den är gjord så att man ska kunna ha det i sin bokhylla många år framåt. Kanske den bästa årsredovisningen vi någonsin har fått. Och därför är det inte bara en vanlig årsredovisning, utan det är väldigt mycket också utav människor som har intervjuats och synpunkter lite grann utav det som vi fick oss till del också igår. Så att kommunikationsavdelningen har stort tack för att man har velat levandegöra året som har gått, men också många, många år som har gått i Missionskyrkans tjänst. När det gäller då själva verksamhetsberättelsen så är det ju då på sidan 11 som det handlar om de fyra temaområdena, om bildning och utveckling, om evangelisation, om församlingsstöd och lärjungaskap, om diakoni och samhällsbyggande. Och jag är då ansvarig för det internationella arbetet, men samtidigt så har jag då haft ansvar för arbetsgruppen om evangelisation som är på sidan 39-41. Och där lyfter vi fram det som vi har arbetat för, inte bara förra året utan många år, om att fler människor i Sverige och i världen ska få möta Jesus Kristus i ord och handling. Vi har lyft fram evangelisternas arbete som stöd till de lokala församlingarna, men också inom idrottsområdet och andra områden. Men också stöd personellt och ekonomiskt till systerkyrkornas evangelisation. Vi nämner om samearbetet som en tydlig del av det gemensamma arbetet, som i formell mening lyder under Europasekreteraren, därför att samearbetet berör både Sverige, Norge, Finland och Ryssland. Vi nämner också om apostlärningarna 29, Våga tro, olika satsningar för att, och där vi också har fått del av stöd från systerkyrkorna när vi hade en lärjungaskola i Sverige med 15 deltagare från Latinamerika. Och så var det då församlingsplanteringen som en viktig del av evangelisationsarbetet och stödet. Och som en direkt frukt av det kan vi säga att två församlingar som har funnits i det här församlingsgrundande arbetet kommer att hälsas välkomna in i vår gemenskap. Och det internationella utbytet i evangelisation är viktigt. Och därför har vi också varit en del av det att planera internationella konferenser om församlingsplantering i Europa med stöd från Tyskland och USA och bland annat. Sedan är det ju så då att Ulla-Marie Gunner
skulle ha ansvarat för att säga någonting om resten av det, utav det nationella arbetet. Och det fortsätter sidan 42 och framåt, där det handlar om de olika distrikten. Och det finns en sida för varje distrikt, en kort beskrivning. Och sedan så handlar det om det fortsatta resten av det nationella arbetet. Och det handlar ju mycket om stöd till församlingarna för deras inre arbete, om utvecklingsfrågor, inspiration, stöd till musik. Vi vill växa arbetet som har avslutats, men mycket har bidragit in i den gemensamma framtiden. Det handlar vidare om diakoni, som är en trovärdighetsfråga. Och vi gör det tillsammans med andra kyrkor i bland annat diakonins månad och olika sociala organisationer som Hela Människan och Sociala Missionen. Det handlar också om samordning när det gäller arbete på fängelser och häkten, sjukhus, universitet, polis och skola. Och överenskommelser har träffats mellan regeringen och idéburna organisationer, och där Missionskyrkan har varit en viktig del för våra församlingar. Bildning och utveckling är ju också en viktig del, som är ett annat temaområde. Och det handlar naturligtvis om utbildning till diakoner och pastorer. Att få samtal om en bildningssyn utifrån olika konferenser, bland annat en fredskonferens på Jamaica. Och kortare utbildningar av olika slag. Allt sådant finns i de här sidorna ifrån sidan 42 till 68 som handlar då, eller från 39 till 68 som handlar om det nationella arbetet. Utöver detta då så har vi då det internationella arbetet, och det är ju från sidan 12 och framåt. Och här finns ju en världskarta, och där det finns beskrivet olika insatser i världen. Och vi såg ju här tidigare på morgonen vilken oerhörd rikedom våra systerkyrkor innebär. Jag vill också i det sammanhanget säga att det finns ett antal material ute på kyrktorget som handlar om Missionskyrkans arbete i världen. Och eftersom vi nu snart går över i gemensam framtid och hela arbetet kommer att ske genom det, så lämnar vi gärna ut detta gratis till er alla och tar med er hem till era församlingar om ni inte har det tidigare. När det gäller det internationella arbetet så är det ju så att det är växande kyrkor, i stort sett alla de kyrkor som vi såg representerade här framme tidigare. Och bara det i sig är ju en utmaning och en uppmuntran till oss att ta del av lärdomar. Och som det står i årsberättelsen så pågår det en lågintensiv väckelse i de båda Kongorepublikerna, och det skulle kunna sägas om i stort sett alla våra systerkyrkor. Många systerkyrkor däremot dras med administrativa och ekonomiska problem, och därför är en del av vårt arbete går ut på att vi ska ge stöd och hjälp till systerkyrkorna för att få ordning på administration, ekonomi och även utbildningsbehoven som handlar om att utbilda pastorer och ledare. Men också att bekämpa fattigdom i deras närområde. Intressant är att se det växande arbetet på många håll. I Kina och Ryssland, och inte minst i Ryssland de senare åren, har det arbetet utvecklats en hel del. Till sist så vill jag bara nämna att en stor utmaning under gångna år och även under det gångna året speciellt, det är ju när det är katastrofer av olika slag i de länder där våra systerkyrkor arbetar. Och föregående år så var det ju Japan som drabbades oerhört utav flodvågskatastrofen, tsunamin, jordbävningen och kärnkraftsverket i Fukushima som kapsejsade. Och detta har ju varit en stor utmaning för vår systerkyrka, och man har också upplevt stort och starkt stöd ifrån oss systerkyrkor. Inte minst i samband med den missionsföreståndarsamling som hölls i Japan, där man fick en uppmuntran att hela den världsvida kyrkan fanns närvarande för att ge stöd och hjälp. Det finns mycket mer att säga om både det nationella och det internationella arbetet, men jag nöjer mig med detta
fru ordförande, och jag står till förfogande om det finns några frågor. Tack. Tack. Vi lämnar först ordet till Pontus Engström som också ska föredra en del av årsberättelsen. Och sen kommer jag göra så att vi gör en gemensam föredragning också, så vi får höra vad från revisorerna och beredningsutskottet, och därefter blir ordet fritt innan vi lägger de här till handlingarna. Så det finns gott om tid för att komma med frågor. Men nu är det Pontus, varsågod. Tack. Jag ska berätta lite om Svenska Missionskyrkans ekonomi och börja då med att titta på församlingarnas ekonomi. Den här bilden kan ni naturligtvis inte se, men ni som följer oss på nätet kan se de här bilderna väldigt bra. Sen under vår konferens så kan ni... bland de här trossamfunden som vi just såg. Och här har vi nu stannat upp lite grann på 16 100. Så här behöver vi göra en satsning på för fler. Den röda kurvan i bilden visar hur det såg ut 1999 och åldersfördelningen från ung till gammal. Födda från 1980 till 1990. Den blåa kurvan visar hur det ser ut just nu. Så där kan ni se att vi har lyft oss, och 40-talisterna har många kommit in. 50-talister, 60-talister. Nu är det viktigt att få med 60-talisterna, 70-talisterna, 80-talisterna. Så det är den gruppen vi måste jobba
specifikt mot. Inte minst nu när 40-talisterna som just har sett en del går i pension. För det får också konsekvenser för vår gemensamma ekonomi. Och det kommer jag tillbaka till. En insamlingsform som är jättebra och som fungerar otroligt bra. Vi har haft här har vi haft en stor glädje av den förklädeskampanj som har körts. Men under lång tid har vi haft det här med autogirot. Och den här bilden visar fördelningen. Längst ner bild så är det då församlingarnas kaka av det hela. Så varje månad fördelas centralt, genomgår autogirot centralt men ut till församlingarna naturligtvis då. Nästan 2 miljoner kronor varje månad. Sen ser vi då ovanför där ligger det internationella arbetet och sen kommer det nationella och sen har vi diakon- och pastorsutbildningen och sen ekumenia och de områdena ligger ganska konstant över tiden medan autogirot fler och fler har valt att ge och att stödja sin lokala församling och här är vi då uppe i över 4000 och det här är ett bra sätt och det här är väldigt viktigt för gemensam framtid att fortsätta med den här typen av med autogiret att vi kanske kan dubbla det här på en 10-årsperiod. Jag tänkte också nämna folkhögskolornas ekonomi i år. Ibland så om jag glömmer att nämna någon så är det inte med mening men jag har begränsad tid. Jag vill ändå lyfta fram det i det här sammanhanget. Alla kanske inte känner till alla folkhögskolor exakt vad de gör men Södra Vätterbygdens folkhögskola har ett de har minskat sin låneskuld. De har antalet deltagarveckor minskar på grund av folkbildningsrådets omfördelade till mindre skolor. Så det är en liten nackdel för de stora folkhögskolorna. Så det är den stora utmaningen för Södra Vätterbygdens. Och hur går deras ekonomi, kanske ni undrar. De har en omsättning på över 35 miljoner. De har en väldigt god soliditet, vilket betyder att de inte har så mycket skulder. Och de har också positiva marginaler. Så det går bra för Södra Vätterbygdens folkhögskola, trots utmaningar. Härnösand folkhögskola, också en viktig folkhögskola då, med en ny rektor, Eduardo Gran Villanueva Contreras. De har ju just firat 50-årsjubileum av Kappelsberg i musiklinjen. Och det här är någonting jag är väldigt stolt över också. Det har ett starkt varumärke i Sverige, Kappelsbergs musikskola. De har också installerat solfångare på taket, ett helt fantastiskt projekt som de har fått EU-bidrag för. De satsar mycket på dans och har också samarbete med Kristna Fredsrörelsen. Det är också en folkhögskola som har en bra omsättning, över 40 miljoner. Den folkhögskola som har högst omsättning. De har också en förbättrad soliditet, men den är inte lika bra som Karlskoga. De har också positiv marginaler, men de har också en del utmaningar liknande Södra Vätterbygdens och alla andra folkhögskolor. Lidingö folkhögskola, som jag nämnt lite grann om den här bilden, känner ni igen från Missionsskolan 1. Där har utepedagogiken, som ni ser i bild, Torbjörn Vårdagård, en ny skolchef. Och man har också satsat på en ny hotellchef, och det är lite järvt. Det här är alltså en hotellchef som tänker kommersiellt. Och det är ju ett nytt tag och det tycks ge ett gott resultat. Man har också landat komvux ute på Lidingö så att det finns goda förutsättningar för en positiv utveckling för Lidingö folkhögskola som omsätter ungefär 20 miljoner kronor och haft det ganska konstant under en tid. De har en väldigt bra soliditet. Marginalen har varit lite vikande de senaste åren. Bland annat på grund av satsningar på komvux på Kungsholmen. Slutligen den fjärde folkhögskolan, Karlskoga. Om ni inte varit där så åker gärna dit också. Ni ser deras fina campus här. De har haft en 19% ökning då i deltagarveckor. De har också en ny kafeteria som de har satsat på och det har också bidragit positivt. De samarbetar mycket med kommun och näringsliv. Också en skola som det går bra för, över 30 miljoner i omsättning. En hyfsad soliditet och en marginal som förbättrar sig. Det är folkhögskolorna. Jag har inte nämnt THS här, men det får ni läsa lite mer om i årsberättelsen. För samfundet, vår gemensamma ekonomi, hur går den? Jo, för 2010-2011 har insamlingen ökat marginellt. Det är ändå positivt, men vi hade högre mål. Och det är 2,3 miljoner kronor under budget. Där man lyckades bäst var den teologiska utbildningen.
hårt arbetande teologiska elever som jag vet slet hårt med den insamlingen. Det internationella nådde 90% och den nationella 87% av budget. Den här bilden visar då hur de sammanlagda gemensamma insamlingarna går. Och att, längst ner så ser vi barnen från Kongo som har just har fått sina nya fotbollsskor. Där ser vi att insamlingen till internationella också har avtagit under åren och så fortsätter det tyvärr. Även om det var en marginell ökning på totalen. Nationella likaså och pastorsutbildningen då något ökande. Men som vi såg tidigare så är det här någonting som pågår i hela Sverige. I frikyrkorna tappar medlemmar totalt och det är väl den bidragande orsaken. Vi har ett insamlingsutskott som återkommer med lite tankar om det här med insamling senare. Autogirot plus era plusgiroinbetalningar blir missionsgåvan. Och när den här EKG-liknande grafen bakom mig här visar på den blåa linjen, det är de internationella insamlingarna från 2001. Och varje gång det sticker upp så här så är det just runt annandagsinsamlingen. Och här är då till alla olika ändamål. Den har stannat till lite grann. Och jag tror att autogirot på grund av att det ökar tror jag vi att det kommer att på sikt också kunna öka lite grann. Men det hänger också på att medlemstalet inte får falla för mycket. Sen vill jag lyfta en väldigt intressant sak som bidrar väldigt mycket in till den gemensamma ekonomin. Och det är den gemensamma församlingsförsäkring som finns. Och det är 330 församlingar som är med på den här gemensamma försäkringen. Och den har gjort upphandlats av tidigare av Friske Partners som har gjort ett jättefint arbete med att arbeta upp det här. Tyvärr har de tappat sitt tillstånd och när de gjorde det så har vi alltså gjort en ny rokad och fått en ny mäklare som heter Mars och det är en av världens främsta försäkringsmäklare. Så vi hoppas att det här ska kunna leda till någonting gott, att vi fått en ny stark samarbetspartner. Men till Moderna betalar alla församlingar in sina försäkringspremier och sen kommer det en provision till Mars och den delar vi med Mars. Så missionskyrkan får 450 000 kronor som går rakt in i vår ekonomi. Mars sköter då kontakten med alla er när det händer vattenskador och liknande saker. Det som jag tycker är lite intressant det är att det finns 30 stycken församlingar som jag känner till som då är med i fel kollektiv. De har nämligen gått med i, och de är i missionskyrkan helt och hållet, men de är med i pingströrelsens kollektiv. Och ja, ni får gärna besöka Mars och Moderna på, när de nu är här och se om ni kanske kan gå över till vårt gemensamma kollektiv. Och ni som inte är med, gå gärna med i det här. Så att, nu fick de lite reklam för det då. Men det är väldigt positivt. Sen när det gäller intäkterna som sagt totalt så blev det mindre än vi har budgeterat med 3,5 miljoner. Det är naturligtvis inte bara offerdagarna då som har minskat utan vi har också haft lägre testamenten än normalt. Det brukar ju vara lite svajigt. Året innan hade vi högre och i år tycks det bli högre. Men det här året som vi tittar på här så var det lägre. Och sen har vi också haft delvis på grund av det som har skett i Indien och den revision som har skett där har gjort att SIDA-anslagen har minskat till samfundet och då får vi mindre administrationsbidrag och det är också vi har 500 000 liknande ungefär Mars det här bidraget vi får från församlingsförsäkringen. Så att det var ett tufft år på det sättet på intäktssidan. Sen är det här ett år där vi bara jobbar för nya kyrkan. Vi tar tag i massor med, om man får kalla det, surdegar och problem som vi vill lösa upp så att inte den nya kyrkan får dem. Och därför har det varit väldigt mycket arbete på tjänstemannanivå och uppe i styrelsen med en hel del frågor. Så det har rört om att lösa upp en del frågor under året. Det har rört extra anslag till olika systerkyrkor. Det har rört arkivet som inte man får glömma bort just när man ska bygga en ny kyrka. Att man har ett arkiv man måste ta hand om som kanske varit väldigt eftersatt också. Och det har gått mycket pengar till det. Vi sålde en bostadsrätt bland annat för att möjliggöra en finansiering av det. Och det har varit naturligtvis en högre börda på ekonomiavdelningen att jobba med alla de här sakerna. Och musikavdelningen har också krävt extra tjänster för att jobba och avsluta sina projekt. Vi har haft ett hyresavtal ute på Lidingö som vi har försökt att förbättra för båda parter.
eftersom det, vi är samma parter här. Och det har också gjort att vi har, det har lett till ett hyresbidrag till hotellverksamheten som löper fram till 2013. Och sen finns det då också i samband med en omorganisation i systerkyrkan i Kongo ett beslut att bevilja då pengar för att stödja dem i det. Så alla besluten har tagits på det sättet. Sen finns det ökade kostnader också för kommunikation och insamling. Det finns inte lika tydligt protokollfört och beslutat om. Så det är tyvärr en brist i årets resultaträkning och hantering. Kostnaderna alltså har ökat och då ligger på 2,5 miljoner över budget. För det som jag kallar missionsverksamhetens resultat. Så vi hade en budget på minus 10 miljoner, vilket är naturligtvis mycket pengar. Men det blev då minus 16 miljoner. Sen så har vi tänkt att det här ska finansieras på olika sätt. Fastigheter, om vi hade kunnat få en positiv avkastning för fastigheterna. Tyvärr har de ju varit i så dåligt skick så att det inte har gått att få någon avkastning. Det kommer att ändras. Finansportföljen, där har det varit upp och ner på börsen nu i snart 10 år. Inte mycket hänt. Så blev förra året också, som jag nämnde förut. Där hamnade vi på noll. Så det blev inget bidrag från finans det året. Sen har vi det här extra anslaget till LHUC bland annat. Vi har också gett ett extra ägartillskott till Gummesons. Vi hade inte räknat med att de skulle gå med förlust det året också. Nu är Gummesons snart avvecklats. Men det gör att det totala resultatet är minus 17 miljoner. Det här har då finansierats, jag ska hoppa fram lite igen, genom att resultatet blev minus 17 miljoner. Sen har det gjorts en avsättning till utvecklingsfonden på 10 miljoner. De här pengarna har finansierats delvis ur missionsfonden. Så missionsfonden har använts av 19 miljoner. Sen ur fastighetsfonden för de renoveringar som har gjorts har vi tagit 1 miljon. Sen har vi tagit ur värderegleringsfonden som då är tänkt just att användas när börserna går ner. Där har vi tagit cirka 5 miljoner också. Och sen lite övriga fonderingar på 1 miljon. Och då har vi kommit tillbaka till noll. Så det här har varit en berg-dalbana som jag inte hoppas att vi behöver gå igenom så himla många gånger. Men som sagt, de flesta besluten har varit väl analyserade och medvetet tagna för att klara det här. Så att missionsfonden naturligtvis är då minskad till 22 miljoner kronor här. Och fortsätter att minska under året som vi är inne på nu. Pensionsskulden är täckt till 97%. Det finns egentligen ett stort övervärde så att den är täckt egentligen ett par gånger om. Men bokföringsmässigt då till 97%. Insamlingarna minskar. Finansnetto blev med noll. Sist men inte minst, månadsgivandet ökar via autogirot. Och det är förmodligen den bästa insamlingsformen vi har. Så jag slår ett extra slag för det. Och därmed är jag klar med min dragning. Tack så mycket. Och som jag sa innan så föreslår jag att vi drar alla föredragningar här under punkten 14, 15 och 16. Så får ni liksom alla underlag om ni har några frågor eller vill framföra några synpunkter. Så att, jag hoppar till nummer 15 och ger ordet till Jonas Gran, en av våra revisorer. Varsågod. Ja, Jonas Gran, auktoriserad revisor. Och jag är revisor för Svenska Missionskyrkan tillsammans med Mats Samuelsson och Lennart Skönning. Så att vi har alltså 3 revisorer, en auktoriserad och 2 man säger, lekmannarevisorer som tillsammans granskar dels kyrkostyrelsens förvaltning och sen som slutprodukt, om man säger så, för året granskar också kyrkostyrelsens årsredovisning. Och årsredovisningen, det är ju en del av den här väldigt intressanta årsberättelsen som ju, som Bertil har berättat, är ovanligt omfattande i år. Men själva den årsredovisningsdel som vi revisorer går igenom och prickar av och ställer oss bakom. Den börjar på sidan 107, så då är vi ganska långt fram i den här. Där har vi rubriken förvaltningsberättelse och sen följer då resultaträkning, balansräkning och noter. Och den här revisionen har då utmynnat i en revisionsberättelse som är en så kallad ren revisionsberättelse. Jag tänkte läsa uttalandesatserna som är avslutning där och revisionsberättelsen finns på sidan 141 i den här årsberättelsen. Och då lyder det följande. Årsredovisningen och koncernredovisningen
har upprättats i enlighet med årsredovisningslagen och ger en rättvisande bild av Svenska Missionskyrkans och Svenska Missionskyrkokoncernens resultat och ställning i enlighet med god redovisningssed i Sverige. Förvaltningsberättelsen är förenlig med årsredovisningens och koncernredovisningens övriga delar. Kyrkostyrelsens ledamöter har enligt vår bedömning inte handlat i strid med Svenska Missionskyrkans stadgar. Vi tillstyrker att kyrkokonferensen fastställer resultaträkningen och balansräkningen för Svenska Missionskyrkan och för Svenska Missionskyrkokoncernen och beviljar kyrkostyrelsens ledamöter ansvarsfrihet för räkenskapsåret. Där undertecknades Stockholm den 23 december 2011 av Jonas Gran, Mats Samuelsson och Lennart Schönning. Tack så mycket. Och då går ordet till Mats-Ola Kinstedt från, med ett yttrande från beredningsutskottet. Där är Eva Britt Appelqvist istället. Varsågod. Ja, jag heter Eva Britt Appelqvist och är vice ordförande i beredningsutskottet. Mats-Ola Kinstedt är ordförande och återkommer senare. Beredningsutskottet har under 3 dagar i april varit samlade och tittat på årsberättelsen för Svenska Missionskyrkan. Vi har också tittat på revisorernas berättelse och även då förslag till budget och verksamhetsplan för kommande år. I år har beredningsutskottet bestått av 12 ledamöter och dessutom har vice ordförande och ordförande då varit med och vi är då valda av kyrkokonferensen. Under de här 3 dagarna när vi träffades så genomförde vi ett antal intervjuer och samtal. Och det gjorde vi med berörda personer som har haft del i verksamheten som då har synats. Vi ställde då frågor och fick information med utgångspunkt ifrån konferenshandlingarna. Och det tycker vi att det fungerade väldigt väl i år med de samtal. Det var några vi hade velat träffa som tyvärr inte hade möjlighet och det kan vi i viss mån beklaga. För övrigt så vill vi ifrån beredningsutskottet redan nu säga att det förslag som kyrkokonferensen har lagt fram i stadgarna och ifall de kommer att antas så kommer ju beredningsutskottet inte att finnas med i fortsättningen utan det kommer då att bildas ett verksamhetsgranskande utskott och det ställer vi oss jakande till. Det yttrande som beredningsutskottet har gjort, det finner ni i sin helhet i den här skrivningen som heter Varmt välkommen till Missionskyrkans kyrkokonferens. Och jag ska nämna några utdrag ur den nu. Och det är då yttrandet över årsberättelsen. Vi har delat in det i 4 avdelningar och jag börjar med ekonomi och förvaltning. Först så noterar BU att Missionskyrkans ekonomiska förvaltning har handlagts under året och har en fortsatt hög kompetens. Däremot så ser vi lite oroligt på att ytterligare ett verksamhetsår verkar ligga framme när vi riskerar ett negativt resultat därför att vi har också ett motsvarande minskat eget kapital. 2. Beredningsutskottet konstaterar att i årsredovisningen 2010-2011 saknas jämförelser mot budget, vilket har gjort att vi har tyckt att den har varit ganska svår att analysera. 3. Beredningsutskottet konstaterar att rutinerna för ekonomistyrning och avvikelserapportering av budget behöver förbättras och också implementeras i själva organisationen. 4. Så konstaterar beredningsutskottet att kommunikationsavdelningen har gjort ett mycket gott arbete det här året. Men trots ökade resurser så har man överskridit sin tilldelning
utan att nå målen. En orsaksanalys efterfrågar vi, och där vill vi gärna se vilka val man har gjort utav målgrupper. I BU:s granskning visar sig något förvirrande uppgifter när det gäller redovisningar. Jag behöver inte gå in på detaljerna där eftersom vi har dem i skrivningen. För det sjätte så anser BU, och vi ser med tillfredsställelse på, att avsättningarna som är gjorda för pensionsåtaganden är väl att man har gjort. Grupp nummer två som har synat kyrkostyrelsen, ledningsgruppen, kontakter med andra kyrkor och samfund samt ekumenia, och där säger beredningsutskottet att vi noterar med tillfredsställelse att distrikten har blivit uppmärksammade i årsberättelsen i år på ett bra sätt. Däremot så saknar vi ett distrikt, nämligen Svenska Frälsningsarmén. Vad gäller arbetet i andra länder så noterar vi följande. Att en svensk regionchef har varit placerad i Kongorepublikerna och att en utvärdering av det här har gjorts. Det finns både för- och nackdelar med denna placering, men lokaliseringen av den här tjänsten har bland annat gjort att man har fått bättre kontakt med varandra och möjligheter att följa arbetet inom den lokala kyrkan. Det har också fattats beslut i ökad omfattning som har kunnat tas direkt på plats. För det andra så noterar beredningsutskottet att även att systerkyrkornas utbyte med varandra har vidareutvecklats i de båda Kongorepublikerna. För det tredje, beredningsutskottet anser att genomförda systemrevisioner ytterligare förbättrar möjligheten till ett fortsatt gott samarbete. För det fjärde, beredningsutskottet ser positivt på de nya grepp som tagits i samband med insamlingarna till det internationella arbetet. Och där nämner vi bland annat förklädeskampanjen och mirakelkampanjen om fotbollsskor till Kongos fotbollsspelare. Den fjärde avdelningen som gäller arbetet i Sverige, där noterar vi att vi finner det positivt att Teologiska högskolan erhållit ytterligare examensrättigheter. Att rekryteringskampanjer för pastors- och diakonutbildningen håller en hög kvalitet. Vi noterar särskilt tankarna på en kombinerad diakon- och pastorsutbildning och tycker att det möjligen kan vara ett intressant komplement. Beredningsutskottet betonar också vikten av att man tar vara på och utvecklar det samarbete med folkhögskolorna som redan idag bedrivs inom vissa distrikt beträffande lekmanna- och ledarutbildningar och församlingsförlagda bibelskolor. Dessutom är Apostlagärningarna 29 ett intressant koncept. För det fjärde betonar beredningsutskottet vikten av att relevanta fortbildningar erbjuds för alla anställda i församlingarna. Höga kostnader för vissa av dessa fortbildningar är dock ett bekymmer och begränsar deltagandet. Beredningsutskottet uppskattar arbetet med registerprogrammet Repet, men saknar utbildningsinsatser i paritet med den stora ekonomiska insats som Repet inneburit. För att det ska få ett allmänt genomslag måste programmet göras mera användarvänligt också. Beredningsutskottet uppskattar den goda kvaliteten på produkter från kommunikationsavdelningen och den breda användningen av nya medier som sker där också, särskilt sociala medier. Dock bör satsningarna få en tydligare inriktning på att kommunicera vårt uppdrag som kyrka. Och det sjunde punkten, beredningsutskottet noterar och värdesätter det konstruktiva och goda förhandlingsklimat som tycks föreligga mellan arbetsgivare och fack i den svåra omställningsprocess
som missionskyrkans organisation befinner sig i just nu vad det gäller personal och flytt och det ena med det andra. Med de här punkterna så skulle jag vilja lägga ett förslag från beredningsutskottet att vi tar beslut om detta. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Mona Angel. Kommentarer från kyrkostyrelsen. Varsågod. Allra först så vill vi rikta ett stort tack till beredningsutskottet som ger konferensen underlag och möjlighet att bedöma hur kyrkostyrelsen har arbetat under verksamhetsåret 2011-2012. Det är ett stort jobb som är nedlagt och att kritiskt granska är värdefullt för att ge positiv respons, ge synpunkter på förändringar i framtiden. På många ställen så har BU lämnat kommentarer som är en uppmuntran till kyrkostyrelsen och kansliets insatser. Många kommentarer blir också underlag för förbättringar i framtiden. Och de synpunkter som direkt relaterar till gemensam framtid föreslår kyrkostyrelsen förs vidare till styrelsen för gemensam framtid. Vi tänker inte kommentera dem. Vi noterar med viss oro ett rejält negativt resultat. Pontus nämnde förut att det finns klara motiv för besluten som har medfört budgetöverdrag. Men den positiva sidan är att vi har byggt upp ett kapital för att klara oförutsedda utgifter. Och det är de pengarna vi har tvingats att använda oss av. Givetvis så medför skapandet av nya kyrkan extraordinära kostnader. Krigssituationen nämnde Pontus också. Krigssituationen i Kongostaterna. Det har skadat kyrkornas ekonomi där nere. Och de stödåtgärder av extraordinära karaktär som kyrkostyrelsen beslutat om har varit angelägna. Han nämnde också att det har varit redovisningsproblem i systerkyrkan i Indien. Och kyrkostyrelsen anser det nödvändigt att besluta om extra medel för revision. Vår trovärdighet som biståndsaktör har stärkts av den proaktiva åtgärden och det har känts angeläget. En besvärande punkt är att underskottet har ökats på grund av att offerdagarna i samfundet inte har nått upp till budgeterade nivåer. Och det visar ju faktiskt på att vi i församlingarna inte har levt upp till våra åtagande för en budget i balans. En analys av det kommer att redovisas en av det särskilda utskottet som vi har beslutat om i årets konferens. Och orsaksanalysen som BU efterlyser ingår i det utskottets uppdrag. En redovisning av utfallet i relation till budget har ersatts i år med en fyllig förvaltningsberättelse. Och det finns möjlighet för framtiden att återgå till redovisning i förhållande till budget, om så önskas. Och rättelser av oklara uppgifter i årsberättelsen kommer att ske. Kyrkostyrelsen är glad för beredningsutskottets stöd till pensionsförbättringar. Och vi hoppas att konferensen också stöder ett förslag som kommer att läggas i årets konferens. Kyrkostyrelsen föreslår kyrkokonferensen besluta att kyrkostyrelsens kommentarer till BU:s yttrande tas till protokollet. Att BU:s synpunkter förs kyrkostyrelsen för beaktande i det fortsatta arbetet. Och att BU:s synpunkter och erfarenhet med tanke på gemensam framtid förs till styrelsen för gemensam framtid. Tack så mycket. Då lämnar jag ordet fritt. Presidiets förslag kommer ni snart få se här på skärmen. Det är alltså att lägga årsberättelsen till handlingarna och lägga revisorernas berättelse till handlingarna. Och sen har ni hört kyrkostyrelsens förslag. Det finns alltså 5 att-satser att ta ställning till. Och därefter kommer vi in på beslut när det gäller fastställande resultat och brandsäkring och ansvarsfrihet. Men nu är det de här att-satserna och ordet är fritt kring detta. Nej. Kan jag tolka tystnaden som att ni är redo att gå till beslut? Så
svaret är ja. Och då är det alltså, först så frågar jag om ni är beredda att lägga årsberättelsen till handlingarna. Svarar ni ja? Så fallet. Och att lägga revisorernas berättelse till handlingarna? Gör vi det. Och sen förslagen för kyrkostyrelsen. Att kyrkostyrelsens kommentarer till beredningsutskottets yttrande tas till protokollet. Vill ni göra så? Svarar ni ja? Så fattat. Och att beredningsutskottets synpunkter förs till kyrkostyrelsen för beaktande i det fortsatta arbetet. Ska det beslutas så? Den är gjort. Och till sist att beredningsutskottets synpunkter och erfarenhet med tanke på gemensam framtid förs till styrelsen för just gemensam framtid. Svarar vi ja? Fattat. Och därmed så har vi klarat av, eller ja, vi tillsammans, punkten 14 och 15 och 16. Då kommer vi till fastställande av resultat och balansräkning. Och där har ni lyssnat på revisorernas förslag att kyrkokonferensen fastställer resultat och balansräkning för Svenska Missionskyrkan och Svenska Missionskyrkokonferensen, eller koncernen, ursäkta. Och detta har ju också beredningsutskottet instämt i. Ordet är fritt. Ingen anmält till talarlistan. Kan vi gå till beslut? Svaret är ja. Och då frågar jag om ni är beredda att fasta resultat och balansräkningen för Svenska Missionskyrkan och Svenska Missionskyrkokoncernen, så svarar ni ja. Det är fastställt. Och vi har kommit till punkten 17 som handlar om ansvarsfrihet för kyrkostyrelsen. 18, förlåt. Ansvarsfrihet för kyrkostyrelsen och missionsförståndaren. Och där finns också ett beslutsförslag ifrån revisorerna som beredningsutskottet har instämt i. Ordet är fritt. Talarlistan är tom. Är redo att gå till beslut? Svaret är ja. Och då vill jag fråga om ni vill bevilja kyrkostyrelsen och missionsförståndaren ansvarsfrihet för den tid som revisionen omfattar, så svarar ni ja. Svaret är ja. Och innan jag går upp den talarstolen så ska jag säga att vi måste hoppa tillbaka, för vi måste också disponera årets resultat. Då frågar jag, kan ni disponera det enligt med förslaget, så svarar ni ja. Tack. För nu tänker jag byta talarstol. Eller mikrofon. Och det gör jag dels för att jag skulle vilja göra mig till tolk, tror jag, för alla vi som är här och många andra inom missionskyrkan som finns runt om i landet. Men jag gör det också för att det känns lite högtidligare att stå här än att sitta och prata där. Jag vill nämligen och alla våra vägnar framföra ett hjärtligt och innerligt tack till Ulf Holmarker och resten av kyrkostyrelsen, till Ola Alkholm och de som du samarbetar med på kansliet. Vi har alla kunnat läsa årsberättelsen, ta del av handlingar till den här kyrkokonferensen och kanske till viss mån åtminstone kan förstå det engagemang och det arbete som ligger bakom och som vi alla är så beroende av. Vi känner en stor tacksamhet för det arbete och det engagemang som ni lägger ner för vår gemensamma kyrka, för det gemensamma arbetet som ligger oss alla väldigt varmt om hjärtat. Vi vill tacka er. Vi tackar också Gud för att han har genom er och att ni har ställt upp på det arbete och den kallelsen. Jag tror att ni alla andra här är beredda med mig att stående ge en varm, hjärtlig, innerlig applåd som tack och uppskattning för styrelsen och kansliet. Så. Punkten 19, den har vi klarat av. Och vi går därför till punkten 20, meddelande om missionsarbete och volontärer som under åren gått in eller återgått i internationell missionsuppgift. Bertil Svensson, varsågod. Ja, kära vänner, det ska komma upp på skärmen här, tror jag.
Ni har i alla fall fått på den extra pappret som ni fick när ni kom in. Där var det pastorskandidater och diakonkandidater. Och på sista sidan så är det då foto på missionsarbetare och praktikanter, volontärer. Och det är i stort sett den listan som nu då kommer upp när det gäller alltså då missionsarbetare, volontärer och praktikanter som har gått in i tjänst under det gångna året. Och det gäller då Maria Lorentzon, Katarina Noremo och Mami Raharimanansua som har samtliga gått in i en ny period under det gångna året här. Och sedan är det då volontärer och praktikanter, och ni har ju hela den här bilden då på alla dessa ungdomar som via Södra Vätterbygdens folkhögskola och Ekumenia i samarbete med dem så har vi gjort detta, sänt ut de här vännerna. Plus då Jenny Olausson i Ecuador och tre personer till Ryssland då, Jonathan Forsling, Hanna Stridsman och Lisa Lennartsson. De övriga namnen finns ju där på den bilden där. Jag vill bara be då att vi tar detta till protokollet. Dessutom har vi en punkt om missionsarbetare som avslutat sin tjänst under året. Vi tar nästa bild på skärmen. Och det är de personerna som finns där då. Ingmar och Maria Hedström som har avslutat sin tjänst i Costa Rica. Och i Kongo Brazzaville är det Kerstin och Åke Johansson, Lillemor Stenman, även om hon just nu faktiskt är ute ytterligare några månader under sommaren här. Och sedan är det Monica och Peter Wernerlid och Samuel Öhlin. Och med de kompletteringarna så avslutar jag denna punkten och ber att det noteras till protokollet. Tack för det. Tack så mycket. Någon som vill ha ordet med anledning av det här meddelandet? Om inte så frågar jag om vi kan lägga meddelandet till protokollet, svarar ni ja. Tack så mycket. Ja. Då är det så här att vi ska ha få chans att medverka allihopa lite grann på olika sätt. Både genom sång och genom att dela med oss av i en kollekt. Så att det ska också alldeles strax komma upp på skärmen. Så får vi här möjlighet att tillsammans sjunga och det blir brist ut min själ. Och precis, vi gör det stående så får vi chans att röra på oss också. Och vi passar samtidigt på att ta upp en kollekt. Representanter för kyrkostyrelsen. Thank you.
tacka för den gåvan till Svenska Missionskyrkan. Punkten 21. Nu ska vi få en rapport, ett meddelande av Margareta Smedberg Andersson här om personalförändringar som har skett i och med bildandet av Gemensam Framtid. Varsågod Margareta. Tack. Ja, det här året som har gått har ju för kansliets del präglats mycket av den förändring som blir aktuell med Gemensam Framtid. Jag ska komma en bild. Jag ska bara säga väldigt kort om själva processen. Vi har ju ur arbetsrättslig synpunkt förhandlat med facket om att det här handlar om en verksamhetsövergång som alltså innebär en övertagande av personal. Samtidigt så har då nya ledningen i Gemensam Framtid jobbat fram en ny organisation för det nya kansliet. Och i samband med det så har vi jobbat med hur ska tjänsterna se ut, vilka tjänster ska vi ha och beskrivningar av typ av tjänster. Personalen har alla fått vara med en dag om kompetensinventering och fått fylla i CV och lämnat in och också fått göra intresseanmälningar. Hur ser det ut för mig? Finns det en tjänst som passar vad jag är intresserad av? Och utifrån det så har vi då tittat på vad man kallar en LAS-lista. Hur länge har personalen varit anställd i de olika samfunden och vad har man för kompetens? Och ifrån det har vi då förhandlat om tjänster med fackliga motparter och det blev klart här i mars nu 2012. Det har ju inneburit också den här sammanslagningen att det blir en övertalighet av personal. Det är ju så när man går ihop att det är ofta det att effektivisera och se, och det gör att totalt i våra tre bildasafund hade vi här i samband med årsskiftet 120 personer anställda på tills vidare eller visstidsanställningar, och då även våra missionsarbetare inräknat i det. Och de 120 personerna, där är det 35 stycken som avslutar sina tjänster i och med att GF bildas. Och i antal tjänster så går vi ner från 95 till ungefär 70. Och i de här 70 tjänsterna som då är kvar i GF så ligger det några, ungefär 5-6, som är tjänster som vi kallar har särskilda avvecklingsuppdrag som då samfunden ger budgeterade medel till. Och för Missionskyrkans del så betyder det att det är 20 personer nu som slutar sina anställningar. Och det är lite olika skäl. Vi tycker att vi har kommit fram i en ganska bra process. Några slutar för grund av pensionsavgång. Andra väljer att söka andra tjänster, har fått det eller bestämt sig för att jag vill inte fortsätta eller ser möjlighet att göra något annat. Men vi har ju också personer som har fått en ren uppsägning på grund av arbetsbrist. Och nu får ni lista på de personer, och finns ni på kanslianställda här så när ni hör ert namn så kom fram så vi får möjlighet att se er och säga tack. Jag vet att många är upptagen på. Här med en Tordove. Så finns, men du är varmt välkommen Tordove. Finns plats.
kommer ju få chans att säga tack på fler tillfällen, men nu blir det ett gyllene tillfälle för Olle att tacka Tord-Ove speciellt för din roll här. Ja, kära vänner. Det ger ju mig osökt då möjlighet att säga då ett särskilt tack till Svenska Missionskyrkans första och sista generalsekreterare. Tord-Ove har betytt väldigt mycket för oss i den här processen med bildandet av gemensam framtid och övergången ifrån bildarsamfunden till det nya. Med den kompetens som du bland annat hade med dig ifrån generalsekreterarskap i Sveriges kristna råd och en del andra sammanhang så har du haft en överblick och en insikt som jag vågar påstå egentligen ingen annan har i vårt land när det gäller de här frågorna som vi har behövt lösa under den här perioden. Så att de andra medarbetarna får jag ju säga tack till vid andra tillfällen, och det här blir tillfället att säga ett särskilt tack till dig för arbetsgemenskap, vänskap och mycket konstruktivt arbete tillsammans. Tack ska du ha. Jag föreslår då att vi tar det här meddelandet och också tacket till protokollet. Jag ska inte ha några åsikter, men jag tycker att det är ett bra förslag. Så jag frågar om ni är beredda att ta det här meddelandet, inklusive tack till de här medarbetarna, till protokollet. Svaret är ja. Då har vi kommit till punkten 22, eller kanske punkten 22 till och med 32. Det är nämligen förslag här från presidiet att vi ändå behandlar de här gemensamt. Och att vi ber, det finns ju i era handlingar beslutsförslag, och då ska jag säga att det är två stycken till. Dels är det kommit till tillägg om att punkten 22 behöver justeras, eller att den ska förklaras omedelbart justerad. Och sen, den ligger ute, så ja, det ser ni bakom min rygg där. Och då är det att under punkten 32 så fanns det inget beslutsförslag i handlingarna, men det finns i den här, så vi så många gånger har refererat till den här välkommen. Och det är att notera den rapporten angående medlemskapet i Svenska Missionsrådet, då, punkten 32. Så jag lämnar ordet till Olle Alkholm för en föredragning, och sen blir ordet fritt på alla de här punkterna. Och så går vi till beslut sen. Varsågod, Olle. Allt det här är ju en konsekvens av att vi har bildat samfundet gemensam framtid, och att vi har arbetat med och arbetar med, kommer att arbeta med, överföring och överflyttning utav medlemskap, tillhörighet, huvudmannaskap. Det gäller ekumeniska, konfessionella organisationer, det gäller samarbete i Sverige och i andra länder. Tidplanen för de här olika sammanhangen ser ju lite olika ut. En del av det här är redan genomfört och annat återstår. Att vi vill ha den här punkten gällande kyrkornas världsråd omedelbart justerad, det handlar ju om att vi vill ha den här frågan beredd inför det att kyrkornas världsråd håller sin nästa generalförsamling i Sydkorea 2013, och den centralkommittén då behöver sammanträda och så att säga lägga sitt förslag till den generalkonferensen. Ni ser ju också att det finns väldigt kortfattade beskrivningar av Missionskyrkans relation till de här olika sammanhangen. Vi har velat ta med det i vår föredragningslista, eftersom det en gång i världen har varit så att det just är Missionskyrkans konferens som har fattat de här besluten om tillhörighet eller huvudmannaskap eller vad det nu kan vara. Men styrelsen föreslår alltså, eller presidiet möjligen föreslår, att vi då fattar beslut i klump när det gäller de här punkterna. Tack. Tack så mycket. Och då är ordet fritt. Om det är någon som har frågor eller synpunkter på alla de här punkterna, våra medlemskap i olika sammanhang. Talarlistan är tom. Kan jag tolka det som att ni är redo att gå till beslut?
Svaret är ja. Och då är alltså förslaget här, då får ni också protestera, men att vi fattar beslut i klump. Alltså jag kommer fråga om ni är beredda att fatta beslut enligt med kyrkostyrelsens förslag till punkterna 22-32. Det verkar inte vara några protester. Så då frågar jag om det är kyrkokonferensens mening att fatta beslut enligt med kyrkostyrelsens förslag på punkterna 22-32, så svarar ni ja. Så är fallet. Och så var den här punkten 22 då, om vi dessutom kan förklara den punkten omedelbart justerad, så svarar ni ja. Så då är den omedelbart justerad. Och vi går in på punkten 33. Och det är Pontus Engström som ska föredra det. Om han går fram här så vill jag göra er uppmärksam på då att här finns nya att-satser i det här lilla häftet. Så utgå ifrån dem istället när ni tittar på den här handlingen. Varsågod Pontus. Just så. Det är så att nu alla de här medgivanden som finns gjorda för missionskyrkan och de här 16 100 medgivanden som görs, de gäller ju inte automatiskt för gemensam framtid. Och gemensam framtid har beslutat att ansöka om hos regeringen, de har rätt att få och ta över detta. Och med anledning av detta så har de här att-satserna konstruerats. Den första att-satsen, Svenska Missionskyrkan, under förutsättning att regeringen beviljar trosamfundet gemensam framtid rätt till statlig hjälp att ta in kyrkoavgift från inkomståret 2013, lämnar tillstånd för trosamfundet gemensam framtid att använda för Svenska Missionskyrkan tidigare avgivna medgivanden. Det handlar helt enkelt om att konferensen ställer sig positiv till att kyrkoavgiftsmedlen även så att säga används fast genom gemensam framtid. Andra att-satsen är att Svenska Missionskyrkan om så är fallet avstår från rätten till statlig hjälp att ta in kyrkoavgift från inkomståret 2013 och framåt. Jag vet om ni behöver en förklaring på den punkten. Tredje punkten är att Svenska Missionskyrkan behåller rätten till statlig hjälp att ta in kyrkoavgift om regeringen beslutat avslå begäran att medgivande kan föras över till Svenska Missionskyrkan till trosamfundet gemensam framtid. Och sen gäller det då statsbidragen som vi får från SST. Och då är det att även de förs över till gemensam framtid. Men att, och beslutsförslaget är att Svenska Missionskyrkan under förutsättning att regeringen beviljar trosamfundet gemensam framtid rätt till statsbidrag till trosamfund avstår från denna rätt. Så att vi inte blir dubbelräknade där. Och att slutligen förklara denna paragraf till omedelbart justerad. Vi kanske behöver veta om det några sekunder till. Tack så mycket Pontus. Ordet är fritt. Och här kommer en talare som vi ger ordet direkt. Urban Berglund från Centrumkyrkans församling i Bjuv. Varsågod. Ja, jag har bara en fråga som jag vill ha svar på innan jag röstar ja. Det gäller nummer 33 här, kyrkoavgiften. I Centrumkyrkans samling i Bjuv så har vi sedan 1970 slagits ihop med metodistförsamling och missionssamlingen. Då vet jag att det är olika ordning när det gäller kyrkoavgiften. Vid missionskyrkan så går 75% till den lokala församlingen och 25% behålls för det centrala arbetet. Och har jag rätt för mig så är det tvärtom i metodistkyrkan att man behåller 75%. Något sådant. Så det är intressant att veta hur mycket som kommer gå till den lokala församlingen innan man röstar ja till detta, tycker jag. Tack. Tack. Det är alltid att Pontus kan ge ett svar på. Okej, enligt Svenska Missionskyrkan så är det ju 70% som går direkt till församlingarna av det som samlas in. De här cirka 40 miljoner som samlas in. Det är 1% av de 4 miljarder som alla har intäkt. 70% av de 40 miljoner går direkt till församlingarna. De andra 30% är ju sånt som också går direkt till församlingarna men används i pionjärsatsningar eller för att stödja församlingar som har speciella behov av det. Och
Gemensam framtid har beslutat att anta en modell som följer missionskyrkans fördelningsnyckel. Och detta syns alltså i för de som har tillgång till handlingarna för gemensam framtidskonferens imorgon, så ser ni att detta är beslutsförslaget till den kyrkokonferens som gemensam framtid startar imorgon. Där kan man precis se hur man har tänkt sig. Nu ser jag inte Urban, men var det svar på din fråga? Ja. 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 Någon ytterligare? Det är naturligtvis en viktig fråga, väldigt viktig för församlingarna, vet jag. Nej. Då tolkar jag att talarlistan är tom, som att ni är redo till beslut, svarar ni ja. Tack för det. Och då ser ni förslaget. Det finns dels på skärmen här bakom mig och det finns i de här papperna som har delats ut när ni kom. Och då tar jag de fyra att-satserna där i klump. Att Svenska Missionskyrkan under förutsättningar regering bildar trosamfundet gemensam framtid rätt till statlig hjälp att ta in kyrkogift från inkomståret 2013, lämnar tillstånd för trosamfundet gemensam framtid att använda för Svenska Missionskyrkan tidigare angivna medgivanden. Kan vi besluta så, svarar vi ja. Fattat beslut om det. Och andra att-satsen, att Svenska Missionskyrkan, om så är fallet, avstår från rätten till statlig hjälp att ta in kyrkoavgift från inkomståret 2013 och framåt. Kan vi sluta så, svarar vi ja. Att Svenska Missionskyrkan behåller rätten till statlig hjälp att ta in kyrkoavgift om regeringen beslutar att avslå begäran om medgivande, att medgivanden kan föras över från Svenska Missionskyrkan till trosamfundet gemensam framtid. Kan vi sluta så, svarar vi ja. Och att Svenska Missionskyrkan under förutsättning att regeringen beviljar trosamfundet gemensam framtid rätt till statsbidrag, att trosamfundet avstår från denna rätt. Kan vi besluta så, svarar ni ja. Och till slut då att förklara den här paragrafen omlat justerad. Kan vi förklara den omlat justerad, svarar ni ja. Så är fallet. Och innan jag lämnar den här punkten så vill jag göra alla justerare uppmärksamma på att vi har ju justerat en del punkter omedelbart. Det betyder att de gäller omedelbart. Men det måste ju till lite pappersexercis kanske för att liksom omvärlden ska förstå det. Och så det är alltså jätteviktigt att ni som har blivit valda till justerare har en kommunikation med våra sekreterare. Så ni som är justeringspersoner ber jag att direkt när vi slår klubban i bordet och avslutar det här sammanträdet att ni kommer upp och stämmer av med Tordove så att ni får göra ordning så att vi får ordning på papperna. Påminner det efter den här väldigt viktiga punkten. Alla punkter är viktiga, men en del är ju lite mer viktiga ibland. Punkten 34 är rapport om utskottsarbete kring insamling. Georg Olvik. Där, varsågod. Ja, jag heter Georg Olvik och jag har de senaste 3 åren jobbat med insamling i Svenska Missionskyrkan. Och vi har haft ett utskottsarbete som är jag, som består av mig, och Pontus Engström som jag har varit framme ett par gånger, och så Anna Mattsson som sitter i styrelsen, i kyrkostyrelsen. Vårt uppdrag har varit att se vilka lärdomar vi har från insamlingsarbetet i Missionskyrkan och vad vill vi skicka med in till gemensam framtid. Hörrni, att samla in pengar till Svenska Missionskyrkan, det är på ett mycket konkret sätt en möjlighet att skapa förutsättning för att göra någonting bra ute i världen och här hemma nationellt. Vi har på många platser ett fantastiskt arbete som vi vill stödja och utveckla och göra mycket, mycket bättre. Men att samla in pengar till Missionskyrkan, det är inte så lätt. Det är roligt, men det är inte alltid lätt. Och man undrar ibland, vad är det som gör att de här insamlingarna inte lyfter så som vi vill och som vi varje år budgeterar? Så här har insamlingarna sett ut de senaste 10 åren i Missionskyrkan. Det här är en bild som visar på allt det vi samlar in. Här är alla offerdagar med. Här finns testamenten med. Här finns de här 30% som går via kyrkoavgiften. Och alla de här projekten som vi har internationellt. Och den här bilden gör ju att det ser inte så farligt ut det vi samlar in. Eller det är ju ganska bra. Den här toppen som ni ser där 2007, det var ett stort testamente som vi fick det i året.
Och många gånger varför det fluktuerar som det gör, det är de här testamenten som kommer in och som är väldigt svåra att räkna med. Men testamenten är ett jätteviktigt insamlingsdel och vi arbetar hårt på detta också. Men de här offerdagarna, de går ju lite upp och ner. Och några av de här offerdagarna går bättre och några går sämre. Och efter den senaste offerdagen, mirakelsamlingen som hade, som vi också kallar för annandagen, så frågade vi 50 stycken kassörer, vad är det som gör att offrandet går ner hos er? För offrandet gick ner i kollekterna för senaste annandagen med cirka 5%. Så vi frågade de här 50 kassörerna, vad tror ni, eller vad är det som gör att det går ner? Och då svarar nästan alla två saker. Det ena är att medlemsantalet i våra församlingar minskar. De äldre går bort. Och det går ner helt enkelt medlemsantalen. Och det här är en jätteviktig sak för den nya kyrkan. Att vi växer. Det går liksom inte att kräma ur mer ur era plånböcker. Så det här är en jätteviktig fråga för den nya kyrkan. Det är en ganska allvarlig bild tycker jag. Och jag tror vi ska ta den på största allvar. Att vårt medlemsantal minskar. Det var det ena. Att de säger kassörerna. Den andra saken som kassörerna säger är att engagemanget i våra kyrkor minskar. Den här annandagsfesten är inte så som den var förr, säger många. Det är inte lika lätt att få folk att ställa upp och göra de här delarna i de här offerdagarna. Och man saknar det engagemanget. Och det kan man fundera mycket på om det är så att våra ändamål inte engagerar lika mycket längre. Eller om det är andra saker. Men så säger i alla fall ni som är kassörer till mig. Jag har tre saker till som jag ska ta upp som är hinder för våran insamling. Jag vet ibland det är som att svära kyrkan och prata om konkurrerande insamling. Man gör det ändå för att med min hatt på och som har hand om alla de här insamlingarna så är det konkurrerande insamlingar. Och jag vill ta interna och externa. De interna konkurrerande insamlingarna, det händer när era församlingsmedlemmar ges ut i världen och ser någonting bra och så tas det hem till den lokala församlingen och så startas det en egen insamling till det internationella arbetet. Och det är ju jättebra, det är ju fantastiskt att ha en person som har varit nere i Afrika eller Indien och har ju sett någonting som berör den personen och sen så kommer han hem och så drar han igång ett insamlingsarbete till ett barnhem eller till... Ja, ni vet, det finns ju så många olika bra saker. Och det är ju jättebra insamlingar. Men de konkurrerar med våra internationella insamlingar. Våra egna gemensamma beslutade insamlingar. Så blir det en konkurrens. Man kan inte liksom köra två stycken insamlingar i december för internationella arbetet. Det är det ena, den interna konkurrensen som finns. Sen skulle jag också ta upp den externa konkurrensen. Ni som sitter här, ni är den perfekta målgruppen för vilken insamlingsorganisation som helst. Det skulle vara mumma för dem att få stå här fram och prata med er nu och berätta om sina projekt. Många av er har det ganska bra ställt med ekonomin. Ni har den rätta åldern, om man får säga så. Och ni har ett socialt engagemang och ni bryr er om orättvisor. Ni är, ja ni där uppe också, ursäkta jag tittar bara neråt. Ni är den perfekta målgruppen även ni där uppe. Och det är så att ni ger också pengar till andra organisationer. Och nu ska svära kyrkan igen till, och det är ju diakonia. Och vi är ju huvudman för diakonia, men det är ändå så att diakonia skulle jättegärna vilja stå här också och samla in pengar. Men det är en konkurrens till våra egna internationella insamlingar. Men vi ska försöka hitta ett sätt att samarbeta med dem och göra det bra i den nya gemensamma framtiden, det lovar jag er. Men andra organisationer som också plockar på era pengar och som jag vet ligger er nära, det är Läkarmissionen, Individuell Människohjälp och Erikshjälpen, så har jag inte va?
Det är konkurrerande organisationer som vill åt era pengar. Så håll i dem. Ja. Och tänk för noga innan ni ger någonting. Det ska man alltid göra som givare. Man ska inte bara skänka rätt av och ner och inte gå för mycket för känslor, utan klokt ska man ge. En orsak som också varit ett hinder de senaste åren är att en ny kyrka håller på att bildas som man inte har en aning vad den ska göra. Hur ska pengarna användas i den nya kyrkan? Vilka projekt ska finnas? Vi får på vårt kansli på kommunikationsavdelningen en massa frågor. Vad händer med mitt autogiro? Vad händer med kyrkoavgiften? Vilka projekt kommer finnas kvar? Och så. Det här påverkar. Det påverkar insamlingarna. Och den sista punkten som jag tar upp är också att församlingens egna ekonomi påverkar de centrala eller gemensamma insamlingar vi har. Det är bara så att förr så var det så att ni hade många gånger en huvudkollekt som gick till det nationella arbetet eller möjligtvis pastors- och diakoninsamlingen. Men i många av era församlingar nu så har ni inte riktigt råd med detta, utan då låter ni det vara en utgångskollekt istället. Och det är klart att det påverkar insamlingsarbetet och det som vi lyckas samla in. Så de här fem hindren ser vi som hinder i insamlingen. Men vänner, det finns ju också möjligheter att samla in ännu mera pengar. En sak har vi redan varit inne på här, Pontus, och det är att autogirot går bra. Vi är över 4 000 som ger på autogiro varje månad till det gemensamma arbetet och era egna församlingar. Men detta är en jättebra insamlingsform. Oj vad ni ska få jobba med autogiro framöver här. Och mycket förklädning ska ni få dela ut. Det är jätteviktigt med ett autogiro. Och det behöver ni också för era egna lokala insamlingar. Det är den bästa formen. Jobba jättemycket med detta. Ta ett beslut själva. Hur mycket vill jag ge i månaden? Och så gör det. Så blir det resultat. Vi arbetar sedan några år också mycket mer professionellt med insamling. Vi lär oss mer om vilka som ger och varför och vilka åldersgrupper. Vi vet till exempel att de som ger till det internationella arbetet är yngre än de som ger till pastors- och diakonutbildning till exempel. Vi vet, och det gör ju också att vi kan kommunicera på ett annat sätt. När man vet att det är äldre som ger, så kan man alltifrån man kan göra breven som man skickar med större stil och man kan tala på ett annat sätt. Ja, det låter fånigt, men det fungerar så. Och man är mer relevant när man pratar med sin målgrupp. Allt sånt här jobbar vi mer med och vi blir bättre på det. Och jag hoppas att vi ska se resultat snart av detta också. Den nya tekniken är på gång in. Idag är det väldigt lite som kom in via sms. Jag får varje vecka frågor från er församlingar om kan inte vi få sms, kan inte vi få sms till vår kyrka? Och det kommer ni att få. Men jag kan bara säga så att den här annandagsinsamlingen är senaste nu. När vi samlade in 15 miljoner kronor så hade vi den här sms som vi hade som fick jättemycket uppmärksamhet och alla ville ha. Men det är ändå så att det är bara 0,2% av alla intäkterna till annandagsinsamlingen som kommer via sms. Så det är många församlingar som vill ha detta och starta upp sina egna. Och då vill jag lyfta fram en församling som heter Bifrostkyrkan Mölndal. De är klart bäst på de här försöksförsamlingarna som samlar in via sms. Jag är också med i Bifrostkyrkan. Man måste skratta. Hej på er. Ja, där sitter den till en. Ja, det var. Nej, men jag vill bara säga som ett exempel. Vi är kanske 100-150 på varje gudstjänst. Det är en församling med 375 medlemmar. Och där jobbas det konkret med sms-givandet och det ger då mellan 2 till 6 sms per gudstjänst ungefär. Och då är varje sms kostar 50 kronor då. Så det är de beloppen det handlar om idag. Men vi tror att detta kommer att komma mera utav och att det kommer att öka. Och jag menar, och vi menar i det här utskottet, att vi står väl rustade för att anamma den nya tekniken i nya kyrkan. Det, är också, det har varit ett hot, men det är också en möjlighet i nya kyrkan. Låt oss förvandlas, pratas om hela tiden. Och låt oss förvandlas och ta ett radikalt grepp om insamling och vårt givande och göra det roligt. Sista möjligheten. Vi är jätteduktiga på kyrkoavgiften. Som Pontus sa, vi är bäst bland samfunden. 27% är med i kyrkoavgiften. Men jag tror att det kan bli ännu bättre.
Jag tänker på många av de här våra betjänade som har barn och ungdomar i våra sammanhang. Deras föräldrar, de behöver inte ge den kyrkoavgiften till statskyrkan. Låt den gå till missionskyrkan eller till gemensam framtid. Vi har skrivit en rapport som finns där ute som ni kan plocka hem. Den finns redan nu på hemsidan och laddas hem. Men vi har också några sista att-satser att ta beslut om. Kanske fråga, jag vet inte hur det funkar. Just det, ja, ordet är fritt. De här att-satserna tror jag inte ni har i era handlingar, men jag hoppas att ni kan läsa dem bakom ryggen på mig. Ordet är fritt. Maj? Redo att gå till beslut? Och då bör vi ju först föra den här rapporten till protokollet som vi har fått här. Och sen finns det två förslag att föra rapporten vidare till gemensam framtid. Och det är den rapporten, antar jag, som ligger här ute, eller hur? Ja. Och att vidare att uppmana församlingen att arbeta vidare med insamlingsfrågor. Fattade beslutet här. Nu har detta inte berättats av kyrkostyrelsen, jag tittar, men ni har inget. Nej? Ja, okej, det har varit en representant för kyrkostyrelsen. Det är bara bra för, tycker jag, för kyrkkonferensen att veta om detta är att-satser som kyrkostyrelsen ställer sig bakom, och det är det. Då är jag mycket tryggare i presidiet också. Så då frågar jag först om vi kan ta den här rapporten till protokollet, svarar ni ja? Så fallet. Och sen, om ni beslutar att föra rapporten vidare till gemensam framtid, alltså den rapport som utskottet tagit fram, så svarar ni ja. Och om ni vill uppmana församlingen att arbeta vidare med insamlingsfrågor, så svarar ni ja. Då har ni fattat de besluten. Och vi går till punkten 35, beslut om pensionsförbättringar för vissa av Svenska Missionskyrkans pensionärer. Lämna ordet till Pontus Engström, och här finns ett beslutsförslag i handlingarna. Shoot. Ja, då är det dags att prata om pension. Som ni vet så har Missionskyrkan en stor förmögenhet. Hälften i fastigheter, hälften i värdepapper. Och om det inte vore för att vi också hade hand om den egna pensionsförvaltningen, så hade det inte funnits en sån stor förmögenhet. Men pensionerna är i många fall låga. Som ni ser på den här rapporten så har vi, utan att titta på direkt hänsyn till tjänstgöringstid, en medianpension på 675 kronor per månad. Och det är ju så att en del pastorer har jobbat med låga löner. Man kanske haft en, om man gått långt tillbaka i tiden, man kanske haft en bostad som man inte betalat för. Det har inte ens varit del av sin löneförmån. Och det kanske man tyckte var bra på den tiden när det just skedde. Men sen när man ska få sin pension så har man inte ens en stor pensionsgrundande lön. Och då får man en låg pension. Och det här är också en fråga som vi har jobbat jättemycket med och analyserat för att se vad kan vi göra. Och det är ganska svårt. Vi pratar ju om siffror som ligger väldigt långt tillbaka i tiden. Vi måste hitta rätt underlag. Så vi är inte helt framme med det här, men Missionskyrkan är ju stor tacksamhetsskuld till alla som arbetar för Missionskyrkan genom tiden. Och pensionsskulden är som sagt säkrad idag. Vi har också gjort en överlåtelse till Derbo och på så sätt också frigjort lite mer kapital. Och därför tänker vi oss att vi ska kunna göra en ytterligare förstärkning runt pensionerna. Om cirka 10 miljoner kronor. Och därför så skulle vi vilja att kyrkkonferensen uppdrar åt kyrkostyrelsen att under verksamhetsåret 2012-13, det som kommer, utreda formerna för och genomföra en förstärkning till nuvarande pensionärer inom Svenska Missionskyrkans pensionssystem. Och att i en extra avsättning till pensionsskulden kommande verksamhetsår täcka det belopp upp till 10 miljoner kronor som blir aktuellt genom denna förstärkning. Tack. Ordet är fritt. Det är ingen som anmält sig till talarlistan. Jo, här kommer någon springande.
Ska vi se, här är det Kristoffer. Dålig på att läsa upp och ner. Kristoffer Dahlid från Immanuelskyrkan, varsågod, ordet är ditt. Nu, det här är inte ett beslut som jag fattat om i Immanuelskyrkan officiellt, utan det här är bara min egen åsikt då. Och det här är en av de punkterna som jag blev så glad över när jag läste om. Det finns mycket i kyrkan som vi sysslar med som ibland, ja, jag kan känna att jag tvekar över, ska jag kunna lägga pengar på det här? Men det här känns så klockrent. Så många som tjänat under så många år, och det här är inte bara om det här lönen, arbetet de har fått, utan de lägger arbete utöver det, som ni vet. Våra pastorer och våra som är anställda och tjänstiga, de lägger så mycket engagemang. Och nog för att de blir välsignade av Gud, men våra pengar är inte våra pengar, utan Guds pengar. Så nog ska vi avsätta så att de kan ha en någorlunda dräglig tillvaro i alla fall, där vi kan. Och det här tycker jag är ett sånt här självklart jättebra beslut, så att jag vill yrka att vi fattar det beslutet och vill verkligen ge ett engagemang och en eloge till arbetet som har gjort för att uppmärksamma det här och förbereda och föreslå det här beslutet. Så att jag yrkar absolut att vi ska bifalla det här. Tack så mycket. Och här är Rune Holmdahl, Västkyrkan. Ja, en liten fundering är att om ni tittar i det papper som fått ut, så står det så här, om vi jämför första att-satsen där. Under verksamhet 2013 utreder formerna för och genomför förstärkning av vissa nuvarande pensioner inom Svenska Missionskyrkans pensionssystem. Det som är skrivet som att-sats som vi har där, så står det att till en förstärkning till nuvarande pensionärer inom Svenska Missionskyrkans pensionssystem. Så min fråga är, vilken att-sats är det vi ska ta? Det innebär ju att den att-satsen som står på skärmen, då är det alla pensionärer. Det som står här, då är det bara vissa. Dessutom står det pensioner, ja. Ska det stå vissa pensionärer här, eller? Ser att det står vissa, ordet vissa, förstår du? Men ska du göra det? Pontus, kan du komma ut? Vänta här. För här ska det stå pensionärer. Nu händer något. Nej, där. Det är då alldeles strax ska vi gå. Ja. Det som har gått ut i handlingarna, det är det som är rätt, och det är det också ni ser nu uppe på skärmen. Och där står det också vissa nuvarande pensioner, och det är liksom de pensionerna man förstärker. Så att det är det som har gått ut i handlingarna. Var det svar på din fråga, Rune? Ser jag inte honom. Ska jag förklara varför? Alltså det hela går ut på att, alltså, vi kan inte garantera att alla pensioner kommer att förstärkas, utan därför är det vissa pensioner som kommer att förstärkas. Utan det är en flagga för det. Alltså. Ja. Det är väl det som ligger i utreda formerna, kan jag tänka mig. Ytterligare. Jag är övertygad om att det går att gå fram och prata med Pontus och andra sen om man har ytterligare funderingar. Men är det någonting som vi behöver upp på agendan innan vi går till beslut? Claes, varsågod. Det får vi fråga. Vi ska titta på protokollsjustörerna. Bara för att vara väldigt tydlig. När vi pratar om vissa pensioner, så handlar det om de som har lägst pensionsnivå i systemet. Så att det är den inriktningen som gäller för det här översynsarbetet. Tack för det förtydligandet. Då så frågar jag om ni är redo att gå till beslut, svarar ni ja. Och då tittar vi på att-satserna som har gått ut i handledningen. Om ni fattar beslut att under verksamhetsåret 2013-2013 utreda formerna för och genomföra en förstärkning av vissa nuvarande pensioner inom Svenska Missionskyrkans pensionssystem, så svarar ni ja. Det är alltså ett uppdrag till kyrkostyrelsen.
och att besluta om att en extra avsättning till pensionsskulden kommande verksamhetsår täcka upp det belopp upp till 10 miljoner kronor som blir aktuellt genom denna förstärkning, så svarar jag. Då har ni fattat de två besluten också. Inte om ni håller med mig, men de flesta punkter är roliga på en sån här agenda, eller hur? Men så finns det de som är lite mer roliga än andra. Och nu har vi kommit till en sån punkt. Punkten nummer 36, ansökan om tillhörighet till Svenska Missionskyrkan. Och det är Olle Alkom som får ordet. Och nu hoppas jag då att det finns representanter för en eller flera av de här församlingarna närvarande här i kyrkan. Och då är ni välkomna fram när ni hör namnet på er församling. Följande församlingar har ansökt om tillhörighet i Missionskyrkan och kommer då senare också att förstås ingå i och överföras till gemensam framtid. Amour et vérité, kärlek och sanning, center för evangelisation, en församling som firar sina gudstjänster i Västberga i Stockholm. Missionsförsamlingen i Ekängen, Linköping, och församlingen Agape i Eskilstuna, de två senare konsekvenser av arbete med nystart och plantering i Svenska Missionskyrkan. Välkomna upp! Bienvenue! Det här är ju en fin bild, för den handlar ju om att Sverige inte ser riktigt likadant ut som det gjorde för länge sedan. I Stockholm bor det många människor med rötter i franskspråkiga Afrika. Och man har alltså bildat en ny församling, Kärlek och sanning. Jag har besökt den här församlingen. Det var en jättehärlig gudstjänst. Den var lite annorlunda än någon slags genomsnittlig gudstjänst i Svenska Missionskyrkan. Men jag trivdes väldigt bra och jag framförde en hälsning ifrån vårt samfund och vårt sammanhang. Och så har vi två stycken nystartade församlingar med en pastor i Missionskyrkan och en blivande pastor i Missionskyrkan som representanter här och som ledare. Och det är viktigt med tanke på hur det ser ut i vårt land och de här siffrorna och de här kurvorna som vi har sett tidigare. Att vi också parallellt med annat som vi jobbar med vågar starta nya församlingar. Då möter vi behov som ibland inte befintliga församlingar förmår att uppfylla. Och nu skulle jag vilja då att vi får fatta ett beslut. Och efter det så skulle jag tillsammans med er vilja be en bön och uttala välsignelsen över dessa representanter för våra nya församlingar. Tack. Och då frågar jag först om kyrkostyrelsen beslutar att Center för evangelisation, kärlek och sanning, Missionsförsamlingen i Ekängen och församlingen Agape i Eskilstuna beviljas tillhörighet till Svenska Missionskyrkan, så svarar ni ja. Ja. Då så har jag gjort. Gud, vi tackar dig för att du kallar människor till tro och till tjänst och till lärjungaskap. Tack för församlingen Kärlek och sanning. Tack för missionsförsamlingen i Ekängen. Tack för församlingen Agape. För deras arbete, för deras ledarskap, för deras visioner och för deras framtidstro. Tack för deras vilja och längtan att samverka med oss i Missionskyrkan och gemensam framtid. Tack för deras arbete bland människor, för deras evangelisation, för deras diakoni, för deras omsorg.
Gud välsigna dem som har olika ledaruppgifter i församlingarna. Vi lägger deras framtid och vår egen i dina barmhärtiga händer och tackar dig för att din kyrka får blomstra och växa. Att din kyrka har många olika färger. Att din kyrka har många olika språk. Men att den djupa sätt är en enda. Gud, vi tackar dig i Jesu namn. Amen. Så där, då ska vi gå vidare, och före lunch idag så klarar vi av punkten 38 till och med 40, så vi ska gå vidare till punkten 41. Bertil Svensson sitter och bläddrar febrilt i ett antal papper där, men nu är han klar. Så varsågod Bertil, ordet är ditt. Rapport från Utvecklingsfonden för systerkyrkor. Ja. Förra året så beslutades det om en särskild utvecklingsfond för systerkyrkorna. Och det kanske inte är en rapport från fonden, utan om fonden skulle jag väl kanske säga. Det är så då att information har sänts till systerkyrkorna om det beslut som tog förra årets årskonferens. Och samtal fördes med representanter för systerkyrkorna i samband med missionsförståndarsamling som hölls i Japan i november. Och sedan så har det då skickats ut information med ansökningsformulär och så vidare. Vi har fått in tre ansökningar till den första omgången så att säga, när vi ska samtala. Och det ska få första sammanträdet bli på lördag. Så att det har inte tagits några beslut ännu, men det har kommit in tre ansökningar från Kina om stöd till pastorsutbildningen, från Ryssland när det gäller socialt arbete och från Estland när det gäller stöd till ungdomsarbete. Jag vet att det är på väg in andra ansökningar från andra systerkyrkor också, men det kommer inte att tas upp på lördag, utan det kommer att tas upp i höst. Det har bildats en kommitté med representanter för systerkyrkorna från olika delar av världen, och det är då en representant ifrån Japan, en representant ifrån Kongo Brazzaville, en ifrån Nicaragua, en ifrån Estland och ifrån Missionskyrkan. Det är den kommitté som har utsetts gemensamt tillsammans med systerkyrkorna. Så att vi har ingenting just nu att rapportera om, men det här beslutet som togs förra årets årskonferens togs emot med stor tacksamhet till Gud och Svenska Missionskyrkan, som på det här sättet ville avsätta medel för utvecklingen av arbetet via systerkyrkorna. Det är min rapport till protokollet det här året. Nästa år så kanske det finns siffror och annat också. Tack. Tack för det. Är det några frågor, tankar? Ingen som begär ord i konferensen, därmed beredd att gå till beslut? Svar ja. Och då har vi ett förslag, och det är nämligen att ta detta meddelande till protokollet. Kan det bli konferensens mening? Svaret ja. Punkten 42, nominering av representanter i valberedningen för gemensam framtid, Olle Alkholm. Han är och fikar. Det får han ju lov att göra. Men hur som helst, i häftet som ni har fått, föredragningslistan, där står det under punkten 42 följande: att stadgar för gemensam framtid innehåller inga föreskrifter om hur ledamöter till valberedningen ska nomineras. Valberedningen föreslås därför under de två första åren bestå av tre personer vardera från de tre bildarsamfunden på förslag från respektive samfund.
Under dessa 2 år utformas en ny ordning för hur nomineringarna sker. Gemensam framtidsbildarmöte 2011 valde, efter nominering i Svenska Missionskyrkans kyrkokonferens, Stefan Nilsén för en mandattid på 2 år och Daniel Strömner för en mandattid på 3 år. Kyrkostyrelsen föreslår Svenska Missionskyrkans kyrkokonferens att nominera Karin Kopparmalms för en mandattid på 3 år till valberedningen i gemensam framtid. Karin är alltså för detta styrelseledamot och, om jag inte missminner mig, bor i Vilhelmina. Har gjort i alla fall. Så vi får lite spridning i landet. Men mer information har inte jag. Och eftersom inte Olle är här så är det inte säkert att det är någon annan som har den information heller. Men jag lämnar ändå ordet fritt med anledning av denna fråga. Jag kan komplettera med att vi förra året beslutade nominera också Elin Alm på 1 år. Så att hon har alltså gjort 1 år den här tiden. Det är hon som ska ersättas därför att det inte är möjligt att omvälja. Då har ni fått den informationen och det är fortfarande ingen som har begärt ordet. Och därför frågar jag om kyrkokonferensen är beredd att gå till beslut. Svaret är ja. Och då har vi ett förslag, och det är nämligen att låta nominera Karin Kopparmalms till valberedningen i gemensam framtid. Kan det bli konferensens mening? Svaret är ja. Punkten 43. Missionsföreståndaren besvarar frågor insända av församlingar och ombud. Och nu är det så lyckligt. Nu är det så lyckligt då, om man kanske ska se så att det har inte kommit in frågor, så det är kanske därför han har gått och på fika. Så vi låter punkten 43 ligga och så går vi vidare till punkten 44 istället. Presentation av kandidater till kyrkostyrelsen. Valberedningens ordförande Lennart Henriksson, varsågod. En av de stora och ibland svåra frågorna för valberedningen är ju att finna lämpliga kandidater till kyrkostyrelsen. Egentligen inte att finna lämpliga kandidater, men att få hjälp av församlingarna att identifiera dem. Det är inte alltid vi får så många direkta förslag från församlingarna. Till slut brukar vi lyckas ändå. Till det här året har det kommit 0 förslag från församlingarna till kandidater till kyrkostyrelsen. Och det är kanske ett mindre problem än det hade varit ett annat år. Nu vet ju alla hur det ser ut. Vi har en kyrkostyrelse som kommer att ha att fortsätta avvecklingen av missionskyrkan. Och det är kanske inte så stort behov av att fylla på med nya i den konstruktion som nu gäller. Utan nu handlar det om att ta vara på det som är och göra det allra bästa av den sista perioden här. Vi har också tagit nya stadgar som innebär att vi har beslutat att styrelsen ska bestå av 5 personer. Då är det så här att vi har gått ut, som vi gör, till den gamla styrelsen och frågat vilka är beredda att ställa sig till förfogande för en ny period. 3 stycken har avböjt möjlighet till omval. Mona Angel, Christer Horskog och Jean-Claude Lobello. Kvar finns 4 personer, förutom den som i fjol valdes på 2 år. Ulf Holmarker. De 4 som då har ställt sig till förförfogande för ytterligare en period om 2 år är Claes Jonsson, Per Levin Ronnås, Maj-Britt Lundtoft och Anna Mattsson. När vi har tittat på det här så har vi sagt att detta är ju nästan för bra för att vara sant. På det här viset får vi precis de 5 kandidater vi skulle önska att vi hade för att fullgöra den här sista perioden. Vi har bedömt det som att det vore inte särskilt meningsfullt att försöka hitta någon annan ytterligare och på det viset ställa ett val mot någon av de gamla kandidaterna. Därför har också valberedningen gjort det kanske då något kontroversiellt att ta upp frågan om man inte skulle i det här läget kunna välja styrelse med acklamation. Det vill säga att vi väljer ett enkelt klubbslag bara att välja de 4 som vi har föreslagit. Den möjligheten har ju också blivit möjlig genom de nya stadgarna. Finns naturligtvis möjlighet för er att välja att driva frågan om att det ska skrivas ner på lappar och ske på det traditionella sättet. Men valberedningens förslag
som då har anammats och finns i förslaget här är att vi väljer en styrelse med akklamation och att vi väljer de här fyra. Alla fyra har funnits flera perioder i kyrkostyrelsen. De speglar en bredd av erfarenheter om ekonomi, pastorala frågor, human resources, bidragsfrågor. Ja, vi skulle kunna rada upp en lång rad olika ämnen och områden som de har jobbat med i sitt privata liv och i kyrkostyrelsen. Vi bedömer att det här är en god lösning för fortsättningen. Så därför föreslår valberedningen ett omval av Claes Jonsson, Per Levin Ronås, Marit Lundtoft och Anna Mattsson. Ja, tack för det. Nu är det så här att om man ska nominera kandidater till styrelsen så är det ju en deadline på det och den har passerats för länge sedan. Och som ni hörde så var det ingen som hade kommit med något annat förslag, utan de fyra förslagen som finns är alltså Claes Jonsson, Per Levin Ronås, Maj-Britt Lundtoft och Anna Mattsson. Och ni hörde även förslag om att vi ska ta styrelsevalet med akklamation, alltså att vi inte har slutnummeröstning. I de nya stadgarna som vi tog idag, där står det att slutnummeröstning kan begäras. Men alltså det är inget krav, fast det nu ändå är personval. Jag lämnar ordet fritt. Och det är ingen som begär ord. Är konferensen därmed beredd att gå till beslut? Svar ja. Och då frågar jag först om konferensen gällande akklamation, om ni går med på det. Kan konferensen besluta att vi tar styrelsevalet med akklamation? Avslås detsamma. Jag finner att vi tar det med akklamation. Och då har vi ett förslag, och det är valberedningens, nämligen att till en tid av 2 år utse eller välja Claes Jonsson, Per Levin Ronås, Maj-Britt Lundtoft och Anna Mattsson. Kan det bli konferensens mening? Svaret är ja. Då är dessa valda. Det skulle fastställa mig. Vad sa du? Det skulle fastställa. Ja. Ja, just det. Och enligt punkten 46 så ska vi nu fastställa det valresultatet. Kanske lite överflödigt eftersom vi tog det med akklamation och alla vet hur det har gått. Så jag föreslår att vi hoppar över punkten 46 och går till punkten 47 istället. Verksamhetsplan och budget för tiden 2012-09-01 till 2013-08-31 samt yttrande från beredningsutskottet. Och där har vi flera föredragande och det ser ut som att vi börjar med Ola Alkholm. Han är i alla fall här, det är glädjande. Vilken överraskning. Verksamhetsplanen för Missionskyrkan, den finns på sidan 16, 17, 18 i den här konferenshandlingen som är utsänd tidigare. Och den beskriver ju väldigt kortfattat vad Missionskyrkan kommer att ägna sig åt under kommande verksamhetsår. Och då är det ju så att vi säger någonting om demokratisk uppbyggnad i början. Så länge Missionskyrkan finns kvar i sin nuvarande form så är det ju församlingarna som fattar beslut och vi behöver ha konferenser, vi behöver ha en styrelse och vi kommer att ha en generalsekreterare som är Missionskyrkans cheftjänsteman. En del personal som vi redan har hört kommer att vara knuten till Svenska Missionskyrkan och utföra vissa avvecklingsuppgifter även om det formella arbetsgivaransvaret under sommaren här kommer att övergå för samtliga till gemensam framtid. Och så har vi då ett stort arkiv att ta vara på med 1,5 kilometer hyllmeter, eller vad det nu heter, som ska arbetas vidare med. Fastigheter, Missionsskolan 1 ligger kvar i Missionskyrkan. Derbo förvaltningsaktiebolag är ju ett helägt bolag i Svenska Missionskyrkan ännu så länge och behöver därför då också nämnas i det här sammanhanget. Sen finns det då ett antal huvudmannaskap som vi arbetar med och som vi kommer att arbeta ännu hårdare med när det gäller våra folkhögskolor till exempel, när det gäller
teologiska högskolan och när det gäller en del andra saker. Och det är alltså sådana huvudmannaskap eller medlemskap som inte var föremål för beslut när vi fattade det här samlade beslutet tidigare om en del huvudmannaskap och medlemskap. Lite grann beroende på andra beslut när det gäller statligt stöd så kan Missionskyrkan också framöver komma att vara ansvariga för stöd till församlingar. Utvecklingsfonden för systerkyrkorna har ni nyss fått en rapport om. Avtal med Svenska kyrkan och med systerkyrkor i andra delar av världen är det näst sista. Missionskyrkans distrikt finns ju kvar. Regionfrågan ska diskuteras under kyrkokonferens i gemensam framtid. Och det Missionskyrkans distrikt arbetar vidare fram till dess att en ny organisation etablerats. En ny regional struktur i gemensam framtid. Och detta är kyrkostyrelsens förslag till verksamhetsplan. Ja, tack för det. Då är det Pontus Engström som fortsätter föredragningen. När jag ska prata budget så vill jag också passa på att nämna det ekonomiska läget, hur det ser ut just nu. Vi brukar ha krav på oss att lämna en delårsrapport. Men det formella kravet har inte Missionskyrkan längre sedan några år tillbaka. Så att vi har valt att göra det på det här sättet för att förtydliga hur det går för Missionskyrkan under året, det innevarande året som slutar då, alltså det vill säga 2011-2012. Och när vi nu gör bokslut i april så är det så att insamlingarna fortsätter tyvärr att backa kraftigt. Och är 2 miljoner lägre än föregående år. Det finns några församlingar som än inte betalat in runt annan, alltså det som har med internationella insamlingen att göra. Och året är ju inte riktigt slut här än. Så att jag vill uppmana till alla församlingar som är här idag att gå tillbaka och titta. Finns det någonting vi kan göra för att stärka Missionskyrkans insamlingar för det gemensamma? Sen gäller det kyrkoavgiftens slutavräkning. Jag nämnde det här med att vi har liksom stannat till på 16 100 med kyrkoavgiftsgivare. Den slutavräkningen minskar. Det brukar vara så att lönerna räknas upp under året. Det kanske är så att det tillkommer lite nytt. Och då brukar den slutavräkningen göras. Det finns ett tidigare beslut om det. När den slutavräkningen görs, vilket då brukar innebära ett par miljoner till, då har kyrkokonferensen sedan tidigare tagit beslut om att den slutavräkningen kan stödja det gemensamma arbetet. Så den går rakt in i missionsekonomin. Men i år så blev den slutavräkningen 500 000. Så en och en halv miljon lägre. Det beror ju naturligtvis på de oroligheter som har hänt i världen. Inflationen ligger på 1%. Ni måste tillbaka och löneförhandla bättre. Men sen är det också det här med att det är en del 40-talister som går i pension. Vi har sett några här, men många 40-talister har vi med. Många är höginkomsttagare. Det sker ett skifte och det påverkar också hela ekonomin. Så det finns naturligtvis en risk att det här kan bli negativt på sikt. Och därför har vi i gemensam framtidsbudget som ni kommer titta på imorgon. Där har vi inte vågat ta höjd för samma höga tillskott som det här gett tidigare. Så här behöver vi också igen då, församlingarna behöver jobba vidare med kyrkoavgiften. Intäkterna tycks backa med 3 miljoner och om jag ska göra en prognos så tror jag att intäkterna kan landa på 42 miljoner kronor. Det kan hända att vi kan slå det, men så ser det ut just nu. När det gäller kostnader så är det så att gemensam framtid fortsätter att kräva mycket resurser.
Det är ett nytt kansli som byggs upp i Alvik. Det har precis tagits beslut av kyrkostyrelsen att ge ett extra anslag för att lösa just till exempel möblering och nya datorer som behövs komma på plats för gemensam framtid. Bemanningsprocessen har också tagit längre. Vi hade förhoppningsvis sett att gemensam framtid var klar vid årsskiftet. Men det dröjde ända fram till april innan uppsägningen kunde begöras av den övertalighet som har gjort. Och det har också bidragit till att vi har gått med 4-5 månader längre. Och det blir ju ganska höga kostnader. Så som det ser ut just nu så blir missionsverksamhetens resultat minus 13 miljoner. Jag hoppas det kan bli bättre. Jag hoppas vi alla kan gå tillbaka och försöka se vad vi kan göra. För året är inte slut. Men det är 7,5 miljoner sämre än budgeterat. Sen så har vi sett en överlåtelse som har skett här vid alltså Missionskyrkans helägda fastighetsbolag Derbo. Där sker ju en försäljning för 155 miljoner kronor. Det blir ju en intäkt. Så det gör att resultatet på året ändå kommer bli väldigt positivt. Det kommer ju göra en pensionsavsättning också som vi har beslutat om. Så att resultatet beräknas bli cirka 90 miljoner kronor för 2012. Det var det om aktuellt läge. Sen kommer året som Olle precis beskrev. Och vad är det för typ av verksamhet som finns kvar då? Jo, det är det som Olle pratade om. Finansförvaltningen finns kvar, värdepapperna finns kvar, det sköts av Derbo. Där beräknar vi då med att 4,5 miljoner kronor kommer kunna komma från värdepappersförvaltningen. Det är naturligtvis ingenting man kan garantera. Börser går upp och ner. Och det har varit väldigt dåliga börsår de senaste 10 åren. Så att 4,5 miljoner är försiktigt räknat. Vi har räknat 80% av vår förmögenhet och så har vi tagit det igång 3%. Så vi har räknat försiktigt där. Det kan naturligtvis finnas möjlighet att det kan bli bättre. För fastighetsförvaltningen så är det Missionsskolan 1 som finns kvar. Och där har vi tack vare vårt samarbete med bland annat Hestia och nu genom Derbo jobbat mycket med att få upp intäkterna. Och ute på Missionsskolan 1 har vi nu en extern hyresgäst som heter Lunaskolan som kommer att hyra hela Munkebo. Och det är en betydande tillskott till missionsekonomin. Så fastighetsförvaltningen kommer att bidra positivt under nästkommande år med nästan 3 miljoner kronor från den fastigheten. Det finns naturligtvis risker i det. Och sen gäller det pensionsförvaltningen. Och där, där kommer pengar in. Vi fakturerar alla församlingar. Intäkterna kommer in. Och sen betalar vi ut det här också i form av pensioner. Så det är något som går plus minus noll. SST-bidragen kommer in och går ut. Så det är också ett plus minus nollspel. Kyrkogifter likadant. Så att, och bidragsdelegationen finns ju kvar under året som kommer. Så 45 miljoner är intäkterna. På kostnadssidan då, så är det beräknat utifrån vissa tjänster. Det här kan ni inte, väldigt svårt att läsa. Det är helt omöjligt att läsa. Så jag ska försöka förklara vad det står här. Ni som har på webben, ni ser ju det här ganska bra. Men okej, okay, arkivet har vi fortfarande en del kostnader för under året som kommer. Det tar Missionskyrkan i våran budget. Det kommer stå för 1,4 miljoner kronor. Det är också beslutat om en satsning på ett arkivcentrum, ett sorts forskarcentrum för mission och kanske mänskliga rättigheter. Där är också två tjänster beslutade att det arbetet påbörjar Missionskyrkan att göra. Sen behövs det ändå en del administration för det här som vi har sett. Vi behöver en generalsekreterare som... Och vi behöver också någon som jobbar med Missionskyrkans redovisning. De här tjänsterna kommer vi att köpa av gemensam framtid. Så att det blir en intäkt för gemensam framtid. Vi har en kyrkostyrelse som har vissa kostnader, resor om det är så. Konferensen här kommer att kosta lite pengar. Och övriga juridiska frågor för att göra pensionsutredningar, överlåtelser etc. på en 300 000. Så att jag har lagt en administrationskostnad på 1,4 miljoner. Sen har vi en administrationskostnad för utvecklingsfonden. Det blir också en intäkt för gemensam framtid på 70 000. Sen finns det då som sagt ett beslutat hyresbidrag till Lidingö hotell och konferens som gäller då under 2013, det är sista året. Och det är på 1,5 miljon kronor. Sen gäller det då fastighetsförvaltningen och här är det då som jag sa, Missionsskolan 1 kommer att ha kostnader på 6,3 miljoner.
Och sen har vi sedan tidigare beslutat om renoveringar, och det ser jag inte egentligen som en kostnad utan en sorts investering. Men det är fönsterbyte som jag nämnt, och ventilation och bergvärme och annat som sker ute på missionsskolan 1. Övriga personförvaltningar har jag nämnt, det är det som går plus minus noll. ST går rakt igenom och kyrkoavgiften lika så. Så resultatet förväntas då bli minus 11 miljoner, men det har att göra med att vi har 13 miljoner renoveringar. Så det mesta kommer ta ur fastigheternas renoveringsfond. Och det som kommer tas ur missionsfonden, för det som finns kvar, det är alltså, vi är nere på 10 miljoner kronor gissningsvis, kanske lite mindre än så vid 2012-13 års slut. Det kommer i så fall att ta från missionsfonden. Och är missionsfonden tömd så har vi som sagt möjlighet att ta det från fastigheternas också renoveringsfond. Men på så sätt så tror vi att det året går runt. Så det här är väl viktigt att känna till nu inför gemensam framtid när ni ser en budget också. Att missionskyrkan har våra kostnader. Vi använder avkastningen på kapitalet för att sköta en hel del avveckling. Och ni får se med era det här, men jag tycker det är relevant att koppla att missionskyrkans församlingar utgör ungefär 79%, 70-76% om man ser 72% av församlingarna, antal betjänare är 76%. Missionskyrkan tar ungefär en liknande andel då av gemensam framtidsbudget. Vi har beräknat det till cirka 79%. Det betyder att alla vi som är här, vi ska försöka bidra med 40 miljoner kronor in till gemensam framtid. Så att det är det om budget. Tack för det. Då överlämnar vi ordet till Eva-Britt Apelqvist, vice ordförande i beredningsutskottet. Det gör vi inte alls. Nej, Mats-Ola Kinstedt möjligen istället. Ja, vi passade på att skifta tågordning, Eva-Britt och jag, i det här sammanhanget. Det här är alltså det sista yttrandet från beredningsutskottet som kommer att ges till kyrkokonferensen. Kanske vill passa på då att framföra ett tack från BU för mångårig positivt samtal med kyrkostyrelsens ledning och organisationen, för konstruktiva och fina samtal. Och det är värdefulla bidrag som vi successivt har kommit fram med. Det har varit stimulerande arbete. Ett varmt tack. Även ett tack till kyrkokonferensen som har gett beredningsutskottet förtroende under många år. Det har varit värdefullt det också som stöd. Så till sista yttrandet. Jag ska bara flytta den här. Vi är medvetna om i BU att vi tidigare i kyrkokonferensen tagit beslut om att använda missionsfonden till olika sammanhang i personalförändringarna och i utvecklingsfonden. Men vi ser ändå med oro på och allvar på det försämrade resultat som vi har haft under några år. Och dessutom så att den ekonomiska utvecklingen gör att gemensam framtids ekonomi är ju starkt avhängig vår fortsatta ekonomi här. Och vi ser ingen direkt prognos för hur mycket missionskyrkan skulle fortsätta att stödja den verksamhet. Och det saknar vi med tanke på det egna kapitalet som missionskyrkan har. Vi konstaterar med tillfredsställelse att Derbo förvaltning AB har bildats. Det är en viktig del. Och att har klara tydliga mål med avkastningen av samfundets tillgångar. Är viktigt med att huvudmannaskapet för folkhögskolorna, som nu successivt är under diskussion och kommer att ändras, inte försämra förutsättningar för deras verksamhet. Vi konstaterar det positiva med att kyrkostyrelsen har tagit ett nytt och bra helhetsgrepp avseende arkivverksamheten och att dess tillgänglighet säkras för framtida forskning och utveckling. Det känns väldigt betydelsefullt.
Önskvärt vore dock att vi hade fått se en kostnadsprognos framöver vad det kommer att kosta. Det finns upptaget som vi nyss såg i budgeten. Det hade varit önskvärt att se ytterligare vad den här verksamheten hade kostat framöver. Men vi bedömt det som mycket viktigt att det har kommit till stånd. Vidare så ser vi mycket positivt till att medel har avsatts i en utvecklingsfond för systerkyrkorna och kommer att vara tillgänglig för ansökningar ytterligare några år framöver. Det är ju inte så stor verksamhet. Kommande budget och verksamhetsplan omfattar ju en begränsad del mot tidigare. Därför har vi inga mer kommentarer eller yttranden mer än det jag nu har upprepat här eller sagt. Och vi föreslår därför kyrkokonferensen att anta kyrkostyrelsens förslag till budget och verksamhetsplan för verksamhetsåret 2012-09-01 och 2013-08-31 med det yttrandet framförda synpunkterna. Undertecknad och Eva-Britt Apelqvist. Tack ska ni ha. Tack för det. Då har vi alltså hört verksamhetsplan, faller förslag till verksamhetsplan, budget och yttrandet ifrån beredningsutskottet. Och jag lämnar ordet fritt i denna fråga. Och Ann Lystedt, Ansgarsförsamlingen Västerås, är första talare. Varsågod. Först ett beröm och sen en fråga. Beredningsutskottet är nog bland det bästa som kan hända. Både kansliet tror jag, kyrkostyrelsen och övriga samfundet på ett år på många sätt. De är helt fantastiska på att luska fram oklarheter och frågetecken och reda ut dem och ställa bra frågor. Kanske skulle de våga vara ännu vassare. Det jag undrar över när det gäller den här arkivfrågan är, jag kan förstå detta med att man tillsammans med övriga bildarsamfund förbereder ett arkivcentrum. Och det hjälper då Missionskyrkan till under ett initialt arbete. Det förstår jag. Men det jag inte förstår är att det krävs två anställda under upp till 4 års tid för att föra över Svenska Missionskyrkans arkiv. För övrigt ett helt fantastiskt och unikt arkiv. Jag säger inget annat. Men det jag inte kan förstå det är hur man kan behöva två personer. För jag antar att beslutet om den anställningen handlar om Missionskyrkans egna pengar och inte GFs kommande pengar. Om ni förstår frågan. Ska vi se om den annan från kyrkostyrelsen som Margareta Smedberg Andersson tar och svarar på den. Varsågod. Arkivet ligger under personalavdelningen för närvarande, så därför jag tar till orda. Det är ju så att vi har alltså väldigt mycket samlingar på Tegnérgatan som ännu inte är ordnat och förtecknat. Vår slutstation för arkivet, det är Riksarkivet. Och där har ju kyrkokonferensen för något år sedan tagit beslut särskilt om medel för att ordna de samlingar vi har redan levererat till Riksarkivet för att de nu ska vara sökbara. Men det finns alltså ett stort antal, jag tror det handlar någonstans om 500 hyllmeter på Tegnérgatan 8 som inte är iordninggjort på ett sådant sätt så att vi kan lämna över det nu till Riksarkivet. Och det är därför som vi har ett fortsatt behov av årsarbetskraft för att ordna och förteckna detta inför att leverans. Och sen finns det samlingar som vi då bilder och annat som vi behöver gå igenom som vi hoppas sen kunna vara i det framtida arkivcentret då tillsammans med de andra samfunden i gemensam framtid. Det är möjligt att det är en fas kan gå över till det här arkivcentret, men det är ändå för att börja för att det här faktiskt kommer bli fullföljas på det sätt som det behövs. Tack för det. Då är det Torkel Klevemar Olivhällskyrkan som är nästa talare och vi har ingen mer talare anmäld efter det. Jag undrar om jag har fattat dåligt, men jag tyckte det nämndes att 40 miljoner är baserat för att gå in i gemensam framtid och det ska vara motsvarande 80%. Är det menat så att Svenska Missionskyrkan släpper till 80% i den gemensamma framtidens
budget, eller har jag fattat det här fel? Pontus Engström, varsågod. Ja, den som gemensam framtidsbudget ser ganska lik ut hur missionskyrkans budgetar brukar se ut. Det finns internationell insamling, finns nationell insamling och pastorsinsamlingen. Och vi har helt enkelt gjort så att vi har gjort en prognos över hur insamlingarna kommer att se ut i den svenska missionskyrkan. Både offerdagar, vi har tagit hänsyn till stiftelsers utdelningar, systrarna Bodins och alla intäktsformer. Och sammantaget så har vi räknat ihop allt det. Sen har vi också minskat det med några procent bara för att ta hänsyn till osäkerheten. Så har vi gjort så på samma sätt för alla bildarsamfunden. Och då i den budget som resulterar av det så bidrar församlingarna med 80% för missionskyrkans församlingar av dem. Den här budgeten som vi tittar på här, det är det som den verksamhet som bedrivs i missionskyrkan, den som styrelsen i huvudsak kommer att ansvara för. Sen kommer det vara en del insamlingar och sånt som går in i missionskyrkan, men det kommer ju slussas över direkt till gemensam framtid, men det kopplas ju till den organisationen. Jag hoppas att det är svar på frågan. Ja, tack för det. Ordet är fortfarande fritt. Med anledning av delårsrapporten, förslag till budget, verksamhetsplan och beredningsutskottets yttrande. Och det ser inte ut att vara någon som ger ordet. Och därför frågar jag kyrkokonferensen om konferensen är beredd att gå till beslut. Svar ja. Och då ämnar jag först fråga på delårsrapporten om vi kan lägga den till handlingarna. Därefter och anta förslaget till budget. Och därefter anta förslaget till verksamhetsplan och slutligen ta beredningsutskottets yttrande till protokollet. Och jag lämnar ordet fritt med anledning av den propositionsordningen. Kan den godkännas? Svar ja. Då börjar vi först när det gäller delårsrapporten. Kan kyrkokonferensen besluta att lägga delårsrapporten till protokollet? Svar ja. Då går vi på budget och där har vi bara ett förslag, nämligen kyrkostyrelsens förslag. Kan kyrkokonferensen besluta att anta kyrkostyrelsens förslag till budget? Svar ja. Och sammanlunda när det gäller verksamhetsplanen. Kan kyrkokonferensen besluta anta förslaget till verksamhetsplan? Svar ja. Och slutligen, beslutar kyrkokonferensen att ta beredningsutskottets yttrande till protokollet? Svar ja. Då ska vi gå vidare på punkten 48, val av revisorer och revisorsuppleanter. Och jag överlämnar ordet till Anna Berndes, vice ordförande i valberedningen. Varsågod. Och där föreslår vi Jonas Gran, Stockholm, Mats Samuelsson, Landvetter och Lennart Skönning, Bromma, till revisorer och till revisorsuppleanter. Anders Lövgren, Malmö och Gunnar Sjödelius, Gävle. Tack för det. Och jag lämnar ordet fritt när det gäller val av revisorer och deras suppleanter. Och det är ingen som begär ordet. Är konferensen där de är beredda att gå till beslut? Svar ja. Och då har vi ett förslag och det är valberedningens. Nämligen att kyrkokonferensen till revisorer väljer Jonas Gran, Mats Samuelsson och Lennart Skönning. Samt till suppleanter Anders Lövgren och Gunnar Sjödelius och samtliga väljs på ett år. Kan det bli konferensens mening att välja dessa? Svar ja. Då går vi vidare på punkten 49. Val av valberedning inför kyrkokonferensen 2013. Och i era handlingar står det följande. Svenska missionskyrkans kyrkokonferens 2012 förväntas anta reviderade stadgar för Svenska missionskyrkan som anger att valberedningen består av 3 ledamöter. Och de stadgarna, de tog vi ju. Och då föreslår kyrkokonferensen att till ordförande, där är det inte helt riktigt, det, att till ordförande för valberedningen måste det vara. Nej. Till valberedning, ja. Inför 2013 års kyrkokonferens utser Lennart Henriksson Malmö, Anna Berende Stockholm och Lars Brager Hudiksvall. Och jag lämnar ordet fritt kring val av valberedning. Det är ingen som begär ordet. Är konferensen därmed beredd att gå till beslut? Svar ja. Och då har vi ett förslag. Och det är att de 3 nyss nämnde utses till valberedning för en tid av 1 år. Alltså till kyrkokonferensen 2013. Kan det bli konferensens mening? Svar ja.
Då kommer vi in på punkten 49b, den som ni inte hade, val av verksamhetsgranskande utskott. Och även det hänger ihop med den stadgeändringen som vi gjorde tidigare idag. Och jag överlämnar ordet en gång till Anna Berndes, vice ordförande i valberedningen. Varsågod. Som ni ser framför er så är vårt förslag Thomas Björstorf från Kalmar, Karl Högberg, Stockholm och Mia Svalfors, Vällingby. Tack för det, och vi lämnar ordet fritt kring val av verksamhetsgranskande utskott. Och det är ingen som ger ordet. Konferensen därmed beredd att gå till beslut. Så ja, då har vi ett förslag, och det är nämligen att välja Thomas Björstorf, Karl Högberg och Mia Svalfors. Kan det bli konferensens mening? Svaret ja. Vi går vidare på punkten 51. Meddelande om tid och plats för kyrkokonferensen 2013. Nej, förlåt. Jag har olika numrering på mina papper. Det står 50 på era papper. Mm. Och där står det då att kyrkostyrelsen har beslutat att hålla kyrkokonferens 2013 i samband med gemensam framtidskyrkokonferens den 9-12 maj 2013. Och platsen, vill jag minnas, gör mig glad. Stämmer det? Det är inte så att jag är så jätteförtjust i Karlstad, men det är ju ändå i Värmland. Och detta här är ju bara ett meddelande, så jag frågar där med konferensen om vi kan ta detta meddelande till protokollet. Svaret är ja. Då går vi vidare på punkten 51, val av ordförande för kyrkostyrelsen och åldermannen. Det låter ju väldigt jobbigt, Claes, men det heter väl faktiskt så. I kyrkostyrelsen, Claes Jonsson, varsågod. Kyrkostyrelsen föreslår konferensen att välja Ulf Holmarker till ordförande för kommande år. Ordet är fritt. Och det är ingen som ger ordet. Är konferensen därmed beredd att gå till beslut? Svar ja. Och då har vi ett förslag, och det är nämligen att vi till ordförande för en tid av ett år väljer Ulf Holmarker. Kan det bli konferensens mening? Svaret är ja. Då vill även jag förflytta mig hit. Som Helena sa, så känns det liksom lite mer högtidligt att stå här. Men innan vi tar de avslutande orden, så vänt med papper och sånt. Vi är inte klara än. Slappna av. Ni hinner. Ni som är valda justeringspersoner, ni kommer alltså fram hit direkt när vi har avslutat förhandlingarna. Jag vill och presidiets vägnar få tacka för ett mycket gott samarbete. Det har ju varit väldigt mer formalia, så det är ju liksom bara att gasa på. Jag hoppas att vi inte har gasat för fort och inte heller kört för långsamt. Men jag upplever att det har varit en god kyrkokonferens, och jag vill tacka alla inblandade, och jag vill att vi alla reser oss upp och ger kyrkostyrelsen och alla som har varit med och jobbat inför den här konferensen en rasande stor applåd. Jag föreslår konferensen att detta tack tas till protokollet. Kan det bli konferensens mening? Svaret är ja. Och då får vi se nu då om det är Ulf eller Mona eller vem det är som jag ska överlämna ordförandeklubban till. Ni som har varit med tidigare ser att du har varit i 90 grader, för att ha blivit ofantligt mycket mindre sedan i fjol. Ulf, om du klarar det, varsågod. Jag kanske klarar två meningar. Till generalsekreterare för Missionskyrkan nästa år så har styrelsen valt Bertil Svensson. Vi välkomnar honom med en applåd. Tre stycken ledamöter har ju då lämnat kyrkostyrelsen, och jag skulle vilja då att ni kommer upp, ni som redan, eller ni som inte är här redan. Eh,
Det är Christer Horskog, eller Jean-Claude Bello. Presidiet för beredningsutskottet, Mats Ola Kinstedt, Eva-Britt Apelqvist, välkomna. Mona Angel var redan här. Ni har betytt väldigt mycket under den här speciella perioden. Mona har suttit länge i kyrkostyrelsen, varit vice ordförande. Varit ordförande i en del sammanhang som varit gemensamma med Baptistsamfundet och Metodistkyrkan. Arbetat hårt för gemensam framtid. Christer har varit vår expert när det gäller kommunikation och information. Jean-Claude har kommit med sin internationella kompetens in i kyrkostyrelsens arbete och bidragit där på ett fint sätt. Jag vet inte om ni inser riktigt hur mycket arbete beredningsutskottet lägger på det här yttrandet som vi får varje år i våra konferenser. Under flera dagar samlas man på Lidingö den här gången för att gå igenom handlingar, för att intervjua styrelsemedlemmar och folk ifrån kansliet. Och sen sitter man på kvällarna och skriver ihop sig och så bollar vi texter och så kommer det här yttrandet och så presenteras det i våra konferenser. Till er fem för era olika insatser så skulle vi väl kunna kosta på oss ytterligare en applåd. Vi vill fortsätta lite att framföra tack. Jag tror att ni alla har uppskattat att vi har ett sånt fantastiskt bra presidie. Det ni ser av deras arbete är bara en liten bråkdel, skulle jag vilja säga. Vi som vet exakt hur många minuter man planerar att de olika inslagen kan få ta och för att få ihop det till den begränsade tid vi har på en sån här konferens. Det är fantastiskt vad bra ni gör det. Och i år var ni generösa att säga ingen begränsning av inläggningstiden. Det kanske var det som gjorde att det inte var så många inlägg, eller så kanske det var frågorna. Vi får väl fundera över det. Men de håller ordning på oss, på föredragningar, på de inlägg som de vill göra, de beslut. Och inte minst få ner det i ett kommande protokoll. Så vi är varmt tacksa för det jobb ni lägger ner. Så kan det kanske se ut som lite inbördes beundran där, men Olle, du står ju kvar. Nu är det så att det är Ulf kanske är den som skulle hålla ett litet tacktal till Olle. Men nu har jag fått möjligheten idag och jag tar den chansen, så kan han få dela ut något paket, tror jag. Olle, förra året så valdes du till att bli förordnad att vara missionsförståndare ett år. Och det var välsignelseakt över din verksamhet. Och jag såg hur rörd du var
och vilken acklamation det var när vi talade om att vi ville förorda dig. Vi som har känt dig under en hel del år, vi vet att han har en räv bakom örat. Det borde syns och märks. Men vi är imponerade över den kunskap som du har delat med oss. Det har känts tryggt. När du fick tjänsten på kansliet så var du som kyrkosekreterare och hade ansvar för ekumeniska frågor. Och du var den som efterträdde andra som hade varit duktig på det här med stadgar och paragrafer och förordningar och vår historia och så. Och du gjorde det utmärkt. Och så stod vi utan missionsförståndare och så visste att vi behövde en tillfällig lösning. Ja, vi behövde både en generalsekreterare, en missionsförståndare och den som var kyrkosekreterare. Och arbetsledare för kansliet. Samtidigt så skulle du ju vara med och företräda oss i gemensam framtid. Du svarade ja till det uppdraget. Det var djärvt gjort. Det var djärvt av styrelsen att våga tillfråga dig och ha sån stor tilltro på dig. Och jag hoppas att du verkligen har känt att du har haft vårt förtroende. Nu vill vi önska dig lycka till inför valet som ska vara för gemensam framtid. Och jag tror med det stöd som du fick på förra konferensen så kan du känna dig ganska lugn. Vi kommer att stötta dig. Ombuden kommer att ge dig ett ja. Och vi ber om Guds välsignelse för dig inför det uppdrag du får där. Och det får vi chans att återkomma till. Vi skulle vilja överlämna paket. Här står det förstås Olle. Svenska Missionskyrkans logo dör inte. Och årtalet. Du får komma ihåg den här kyrkan. Olle, vi skulle gärna vilja att du nerber Guds välsignelse över oss allihop innan vi bryter upp. Att Faderns omsorg, Sonens kärlek och den heliga Andens tillgivenhet må omsluta oss alla under dagens timmar, när aftonen kommer och när morgonen gryr. Amen. Och då har vi slutat den 134:e årskonferensen i Missionskyrkan.